God tid. Hjertelig velkommen, her er Rensa Røye og Altjava Salarhelsedenon. Altjava Salarhelsedaveren er en ST-mestestaver og først arbeider hilden 20. oktober. Til en daver har vi hatt til å holde for så lengt vi er kommet er bedre om salarhelsene til føringen, var spaljøs og alt det vi vil gjøre av salarhelseøkene, og vi sa alt det som vi kunne gjøre bedre. Daveren i det er tøytninger Mikkel. Møvlig har han omgang til haft så stor en tøytning som just nå. Akkurat salarhelsa er under stor trusde i dagsens samfunn, og det kan ikke nekven kjennes trobult å fylkja vi og leve opp til alt de krøv som omheimeren stiller oss. Og ikke minst de krøv vi stiller oss selv. Det er særlig at de unge og kjenner disse avbjørnger, og som tidligst å få til alt samt verre salarlige. World Economic Forum stedfest i fjør er vanlig salarhelsa med ung er ens overrekvande og veverlagskreppa. Vi hører det fer etter fer, selv vi har også altså helseståneren og helseståner viser av vanlige salarhelse til dem ung. 23% av dem ung stedfest sast sjuk ekkjenne av sinnesløyingen og er den 15. liv i år. Hele 45% så sjuk ekkjenne og er til å være 24 år. Folkehelsekanningen, hvordan hever til da fra 2019, viser at nek folk i førjons strøyest. Mellom annet viser kanningen at under hver kvinne og 3 hver medvår mellom 18 og 24 år kjenner seg strongt, og 16% av kvinnerne mellom 18 og 24 år har vært sere darveier av å være tunger i hoa, tunglinter eller ulykkelige. Og i okkara chat-rådgjøving sutja vi at det særlig er de helt unge som skriver til okkara. Trobeleggene, og til sida vi er å sere fjellbrøyter, men særlig er angst, ensomme og debre tankar fylla negv. Enta sutja vi at 16% av samleie talen og rådgjøvingene snikva seg om selvmordstankar. Hese tøl halda vi er å reande. Men hva er det så tørt først å få politiske skipene å reagere? Vi vet nok så vel hva vi kunne gjøre for å løse en part av trobeleggene. Mer fyrirbygging, mer samskipan, mer samstarv, og ikke glemme til vi har allstående tøtning, større politisk rafesting av stånen, fellevån, tilbåen, og i arbeidet, sal- og helsefremjande, fyrirbyggende og vidgerande. At hei og rønt og være lusta, og ikke bare si at det er lurt. At jeg eisen teka hesar allståre avbjørnger i største olvare. Gode politikere i landstyrnen, tingsjonen og i bøyraven kring landet høyre okkon og ræfeste okkon og komme inn i kampen og kjempe sammen med okkon. Evne for salarhelsedagen i år er salarhelsa i en ågjøvnen heim. Til jeg ser høskande evne, vi så det under korona, og vi så det i politisk samrøringen, salarhelsa og folk ved salarhelsetrobleigen, avbjøringen, sinnesåreg, sjuken og løyingen, fytla framveis lotfastlige lyte til at det skulle gjøres. Onkel tog kan en nærm kjenne seg som en skøve av plate, tog hette har vi sagt så ofte av. Men daveren i det er ikke daveren her vi ena skulle vise trobleigen. Vi skulle eisne glede sammen om det vi hava og mekna her av landet. Vi skulle gledes om til tilbøyere og om mange donalige menneskene som kvønte å gjøre alt for å skapa gode karmer og bøte om kårene til de mest sårbare i samfunnet. Lykke som ødelhese som i det hava baser i perlene her til å vise tæra virksomme. Her kunne de vise deg høyre om tæra arbeid og få et godt prat. Takk for tikkun og ta tukningar mykla arbeid til gjerra hver ein og som til virka fyrir. Skreien for dagen i dag er fjellbrøtt og avhåverd. Vi tror i evne å sette fokus av salarhelsene til minneluta bølgen i fyrjon, og vi har åraskiftet om til at være sårbarer av sosialen milen og tutningen av hæsson, og vi skulle høre om gåan tonleik. Vi får høre nøkker at heimon tutningar mykla stå av psykiatriske og sosiale økene, kommer vi tarra bøye opp på hvordan vi kunne røkke av mal.
Vi får større innlitt i førska psykiatrisøve, og så skulle vi mestre oss sjølve, smila og stortlaga oss, ta ut dansefrøy, bjøver oss opp til leindans. At enda så skulle vi handa årsens salarhelsevirslønn til en einstakling eller bølg, som i sønnen arbeid gjør oss skjærstakt som hever tøtning for et øk. Henda virslønn vil handa for 5. fer og vil i år handa av nødja ungdomsbølgjennom sinnesbæt i ung. Og i kvöld klokka 19 bjøver vi til Åkjøpes filmsøyning i Perlene, her vi søyner svenska spillefilmen Psykos i Stockholm. Her Maria Beck lekstgjorde innleie filmen om Veisnet. Vi gleder oss til et spennende tiltak og tykker av selskapet, tid her å rense ruinen og tid til fylke vi om veistrøymingene. Vi har som ville takke fire og gjøre året videre til Laura Apol, skriver i sinnesbæten, som kommer å leie oss utgjøkken deg. Takk for det. Stora tack för det. Det första som jag skrånar är faktiskt slik det är landslagskvinnan i Almannamalum som för att officiellt sätta den dagen. Så jag är välkommen till Elisabeth Mercedes Skolnästet. Ja, gåan det at sommål. Så vi atter savna i her og markera salarhølsen. Og et nøyet og godt avtak som tid, og i sinnesbeta årlige kipa 4 alltjåla salarhølsedenon 20. oktober. Og atter i vi en spennende skrav vi bæger framløven, vi tånløyke, og her stånar og fele viser sitt virksomhet fram i basen. Salarhølsa og i en øyjønnen heime. Hette iverskipa i evne som heims salarhølse fellesskapen har valgt å være evne for i år, eller henta dagen i år, og en vidkommende iverskrift øysne for okkon her i Førjøen. Kanningar bægi ur utlandet og tann som Folkehølsereie fikk gjørst her til okkon sjølven i 2019 tala for seg. Det er de unge og i ringas 4 salarlige. Det er grøyt at allsam fløyre ung ikkje truvast og er strongt. Tarver at vi i større mån kunne styrkja salarlige halsna til tøymen unge og såløs bråta nøylige gongtna. Og det er Folkehølsereie øysne vi til at jeg arbeid av, nå tar just hesa vikna av 4 åre kypa for ABC vik. At trad lotøkene her i det, så har Folkehølsereie vitja yrkes og minnomskolar i Førjøen. Her har de kunnet ta unge hvordan de kunne styrke salarlige hølsene. Bådskapen at uansett om du hever salarlige trobeløyker, etla langt hever øyne gode salarlige hølse, så hever du en jævlig averskan av sinne, at være virkjen, at være saman og hopund. Øysene skulle vi minnes til at la ta tøyene jeg hava i hova, hvordan vi kunne gjøre okkurs godt for okkurs sjølve, og ikke minne for okkara medmennesker. Okkar unge ved salarsjuke øye å få til vitjer og til tilbå som tar mot tørvar. Tøy nøyet å sette inn brøyt. Og høyas vi enn ikke kommet helt av mal, så i avtøk framt. Som landstyrskvinna i Almannamalum feknes de tilbå i bo og vitjerastånden Stoffala, som i kypa i samstarv vi, mellom annet psykiatriska debla landsjukhusen og sosialrådgiver til Almannaversen. Endamålet her at gjøre tøymon unge og kjølbjergje og inneholdsrykt liv som gjør at de kunne teka virkna lot i samfunnet. Øysni har vi i 2021 finnet tilbå om Åkjøpes salarlige hjelp til deg i mellom 15 og 35 år gamle. Hette en tøyende parster av arbeidet vi en tølja innsats. Og så det gledest at jeg bær amal vi å få hakka hjelpene i fortjørløver oppskåte for kommende år til Fountain House. Det nøyet at gode arbeid ved arbeidsrettene tilbøy kan mennes videre. Folk ved salarsjuke har søvlige vært og minnelote,
i samfunnet. En av framløven av skronen her i dag er psykiatri i Färjön, og søvligt innlitt, tror lesande fra Setron har arbeidt ved hessen i en verskatland, og tar glede med seranek til at høyre til hver framløv. Opplysning og kunning om salarsjuke er et av ialmalene til sinnesbeta. Å få et bedre innlitt i den søvlige parsten fremmer sannelig øysen i okkara innlitt og setter tingene i perspektiv. Søvan skal ikke tias bort. Hun er vidt til å slå av fire, mer åpenløyga. Her var snakk vi brøtt til det bedre, summa avhaltende arbeids vi å få til tabu som er om sinnelige diagnoser borster. Tikkar arbeid i sinnesbeta er godtverst for okkara samfella og ikke minne at tid markera alltjåla salarhussteg. Daglige arbeid tikkar i felene ved opplysning, fyrebygging og en møvvisen arbeid her tid viser at tørven av nøyere ræfesting av salarlig økjennom hever kjørsmål. Og jeg fer et enda vi at en øynafer at takka tikkon fire tikkar avhald. Takk for. Stora takk for årene Elsbeth. Og jeg halte bare vidt for at sette hål av skrajen som ekvelige fjellbrøtt som avår. Det første som er av skrånet er et åreskifte eller et sofaprat om man vil, som snikvar seg om salahelse og minnelotar. Minnelotabølger i Färjön. Og vi får ta utgangsstøy til hovedtaket som råpast minneloda strongt, og derfor vil komme så nær inn på hva det er mester, og hvor det er at vi varsper jo også akkurat hesson. Men jeg vil gjerne be at de fyra følgene kommer opp på Patland. Det er Bjørslind, Salafrøynger, Tore Vitskjelde, forskvinne og i Megt, Ord, ja. Jeg skal lære å uttale ditt navn, det er simpelthen for vanlig, men Ord. Du sitter her, fantastisk. Han har nevnt alle i Amnesty Färjön. Og så Carol, som er ombud for LGBT Färjön. Vær velkommen. Ja, jeg har aldrig sett en stol at sæt. Nei, det vittler ikke så ikke. Plass. Vi tar en stol at sæt. Det er ikke problem. Det er at paddelen skal rumme så nekk på nysen, så. Hatta for jeg vil klare. Fantastisk. Nå, jeg hører ikke om du skal gjøre til å få headset nå. Vil du ha headset eller vil du ha snill? Ja, det gjør det. Hvis du kommer sinne langt frem, så ser man det. Viktigt man ser det. Nå, i medan tid for headsetsene også, så vil jeg bare lukke. Om man sitter lengt nede her. Vil jeg bare lukke helt kjøtt, sier helt kjøtt om hvor det er vi har valgt å ta akkurat dette evne opp i år, og så helst det noen. Vi tar de seneste årene ser nektdømme på hvordan torførst det kan være at livet ikke bare i første samfunnet, men om alle verene tar man høyre til en minnelode bølg. Og så er det sånn at det er eisen i Färjön. Og nu er det så at somme fellesskaper har arbeidt særlig enn vi at varspa jøs og omstødene til minnelode bølgen. Og bare for å nevne døme, så vi ta LGBT fylte 20 år nylig, at de var ute og vise og føringer det noen hvordan torførst det kan være å være LGBT-personer. Det ser man mektig og eisen vi står for og manglende komme, men eisen noe av avbjørngrunn som føles som bedre brek kunne leve vi i samfunnet. Og det ser man vi Amnesty Färjön her eisen arbeidet nekk vi mannarettendom i forhold til føles som hava uavliten til som de fleste hava i Färjön og eisne annan skikv og så framvis. Så jeg vil bare begynne at sige hjertelig velkommen til Tikko, og jeg er sint nervøs, da må jeg si.
men man ikke får gænga. Det første som jeg gerne vil høre lidt sådan om, det er at spørge til Bjørn. Så du er til dagligt, eller du er salafrønger, og så har du arbejdet vi med andre folk ur minnelodebalken. Og da vi tog som minneloder og salahelse, så tog vi eisen om det hovedtaget som kaldes minnelodestrongt. Kan du prøve at greie lidt sådan nære fra hvad det hovedtaget Ja. Og jeg vet rummer? Okay. Har du hørt det, ja? Ja, det er fra. Okay. Det er velkommen til at få dig om vatten og Ja. nu. Tak. Altså minneloda strongt er ta altså upplevelse av stress og faktisk et upplevelse av konstantere stress som en bølger i samfunnet som en minneloda opplever. Og en minneloda bølger som du sier kan til dømes være, eller til dømes altså etnisiteter eller seksualiteter og så framveis. Det ta du som bølger eller personer lever i en samfunn som ikke lukkar som romar te, og romar han som du er. Og det kan være at det samfunnet ikke skiler, eller ikke diverst nok, altså ikke fjellbrøtt nok, eller ikke skiler, eller vil leva fjellbrøtt. Så det altså det er ikke bare noe man knapp i affär, eller vad jag säga. Här som vanligt stress är något kanske som kan hända en arbetsplats. Att när natui heter är en konstant känsla av att inte føle sig inkludera igen och vi är kända i en samfällig. Och hända en känslan för ju vissar en örgren av salarion troblegon. Faktiskt eisne fysiska ohälsa. Ja. Eller somatiska ohälsa. Så ja, det är väldigt viktigt att varspa ju så hetta och vara värd och vi att det är så. Ja. Hvis jeg tager til udgangsstøy og eisne i en øre minnelode bølge, man kan kanskje ikke ordentlig sige i velagen at du tog til du omboer som forskvinde og i mægt som er fælder for, eller vejen fælder for dem som bærer brek i førjen. Du tog som minneloder, så er det nok så ekvist at sige, at alle bærer brek hører til en minnelode, det er ikke vildt imest. Kan du sige, at det er mere iveskibet hvad det er som mægt arbejder vi? Ofta har vi sagt at folk som bærer brek er største minnelode som er. Og det sier også øyla nekv om avbjøringene, og i mekt er 24 limafelle, så avbjøringen og avbjøringene er øyla sammansettar, så limafellene ikke okkon arbeid for å syne øke, og vi som paraply, eller medenfelle, har så ta iveskibet arbeidene av, at det var godt samstarv vi myndløgene i høver, og alt okkara arbeid bygger av SS-8-malen, retten som bærer brek. Og her kan man så si at sottmalen han er øyelig nok så fluffy halvdige, og han er sottmalamal, men så hinveien så setter han ut av korset hva det er for samfunnet vid innstjokken. På tannmaten har vi vært almindelig glad for sottmalen, og øysene til arbeid som vi har gjort vi bare ved skogafragrøring, og øysene vi evnesfragrøring som er ferien av sted til Este, søgnast i Arne. Så helt stort så er okkara oppgave kjemekt, at sette år av de virskiftene, sjåvand i øysene, de virskiftene er gøy. Det røyner vi i øysene, men vi bruker nekvorske på at røyner få et komeligere samfunnet, og da jeg sier til så er det at komme i øtlom virskiftene, ikke bare vi gotten og trappen, men iverhøver til utbygging og ha familieliv og et virkeliv og iverhøver til han brøyer paraplyen av og noen gøy liv. Ja, og til ord, du ombor i hessen overskrift noen amnesti før men du er eisne visken er stand til dømes i badnabeta, og her vet jeg eisne at dit eisne imot til svala helse, vet jeg at i tikkere rådgjøring, du er rådgjøringen, eller er omlag 40% av avhøyden som de får inn som handler om svala helse avbjøringer. Så det vet du syndrom. Og så husker jeg at hva som du heter her ved at amnestis eisne er en mannarettende, som har iveskibet mannarettende fellesskap, og at dit eisne har vært på, jo så heter vi minnelota, eisne i føreskolen samfunnet, og her i middellandet vi stikker stol til Black Lives Matter og LGBT. Kan du si oss mer om hva er det dit akkurat har vært på, jo så helsebørsene, og er det, for jeg
sådan provokerende, at jeg hører vi kommande og i her sådan dejlige samfund, som vi lever i. Her vil det sjovt godt. Ja, Amnesty er jo en international organisation, så vi har både en international strategi, og så har vi nogle lokale strategier. Og en af de internationale strategier, som vi også arbejder med her, det er blandt andet racisme og arbejde for LGBT. Og det her med Black Lives Matter, det støttede vi op omkring igennem alt det her, der skete i USA med George Floyd. Og Amnesty støtter de her fællesskaber. Når det handler om menneskerettigheder, så er vi der til at støtte andre fællesskaber. Og hvis der er ikke nogen fællesskaber til de her ting, så råber vi selv. For eksempel her i løbet af året talte vi om fængselsvideoskifte. Der er jo ikke en organisation, der støtter op omkring det. Så var der Amnesty. For 10-11 år siden, 12 år siden, så var der ikke noget, der hed LGBT. Det var Amnesty, der startede op med det og støttede de her personer og støttede op omkring at få dannet en organisation, en forening. Og nu kører LGBT selv, og vi er på sidelinjen og støtter den. Og det er bare helt basale. Ja, og det er bare basale menneskerettigheder ved at dele, kan man sige, og have de samme muligheder som alle andre. Ja, akkurat. Ja, der leger jeg faktisk prate løsende vi er til Twin Karol. Jeg husker at spørge til du ombord LGBT-fører i sådan årskiften. Vi synes i helse kan nu vet ikke nægge det flere de konservative kan ikke, men de gjorde en Lima-kanning i 2016. Her med landet viser hvordan altså helsestøden til LGBT-personen i føreren. Jeg skiljer landet til det ved at gøre en nutkanning gør at være. Men her viser med landet at op imod 30% av LGBT-personen i føreren har var selvmordstanker. Hur du nägar kan du prøve at komme vi nok bo på hvordan det betyder at tale er så højt og eisen imod til hvordan man vil så. Ja. Alltså talar var nämligen upp mot 50%, och då är hälften av dem som var vi kan inte. Och tog då som minneluta strongt så som Björk säger så kommer det av att inte känna sig virkändan, och inte känna sig några rumar där i samfunnet. Och där kan man säga att i förrän kan det gott vara sin trubbelt att som LGBT att kanske føle seg virkjendan, og du har ikke det som rett inn som utlander. Det kan nok sånn at du bare gjør noen tanker om meg, men det kan være et av tingene som fører til at folk har trubbelt ved at her var det godt i føren som LGBT. Og nå får jeg at gjøre en utskanning, til det som bør gjøre samrådbølger for tvørkjent, ung tvørkjent. Hva hvordan spiller til at dit alle gjør en utskanning, så ikke dit nægger som binder av at stående blir verre det seneste årene, eller? Ja, så alt jo visendelige kanninger viser i jungen langere tog at folk som har vært kynslige samføring eller samlegget, de føler minnelud og strongt, og de har verre salerhelse enn hinskjent. Og i førgen har jeg ikke nok tøle på hvordan det ser ut her, og tog yngste man som er gjør til opprunelige kaningene. Og hun er via være nægget gommel. Ja, akkurat. Ja, nu skal jeg lukke at finne det her. Huxa hette var så jävla smart och så var allt i en. Men ska nog gänga. Ja, jag huxa att Lukas spyr till vår tid arbete i Viskipa mannarätten det du har snäckt gott fra. Alltså det Lukas som alltså hur stor är trubbelagen så är det and den avbjørnsen som man står avbjørn, altså nek rasisme i førgen, nek det som man kallar hate crimes, at minimumlodebølgen i førgen har de nek en homing av hvordan støverne i førgen i motlaka der. Ja, hvis vi kigger før BLM, der talte man ikke så meget om det. Da BLM så skete, og alle Black Lives Matter, right? Ja, Black Lives Matter, da det så skete, så kom der en masse historier frem. Ja. Der var folk, der kom op på scenerne og fortalte om deres historie. Jeg har hørt en masse mennesker tale om alle de oplevelser, de har haft i deres folkeskoletid, og da de var børn, eller ude i bygderne, eller bare
bare sådan hyggeracisme, som man kalder det, bare ved sofabordet og sådan noget ting. Så noget har jeg ikke hørt før Black Lives Matter. Så det er sket ude i krogene, uden at man egentlig har talt om det. Så det her tiltag med Black Lives Matter skete, at lige pludselig kom en masse historier op. Og det findes desværre. Jeg hører ude, nogle der bekendte, for eksempel ude i pizzerierne, at de får en masse sproglige angreb på den, racistiske angreb. Om det er race, eller om det er religiøst, det er fuldstændig, altså, det sker ude i samfundet, og det er det, vi prøver at arbejde på. Ja. Tora fortalte, som forskerne i MEC, så siger jeg, at jeg har hullet spyrt det syndrom, men kunne de sucha afbjørnsen, så i MEC, men altså imod til at de har, jeg gør det der 24 limafælder i MEC, her synes bare det er en af dem. Og i den nærker som, jeg tror at vi har få kanninger i førjen av ødlund, mulig ting, og eisen heter ikke. Så her har vi helt ikke kanninger av hvordan folk som blir brek, hvordan de opplever avbjørnelsen ved at vi manglende rettende og ærkommen, som du var inne av. Men er det nærker som så du kan sige, at iveskipet, som hese fæløene, altså afbjørningerne, som de stander vi, ja, hvordan vil limafæløene oplever det fra et først perspektiv, kan man sige. Da jeg hørte at jeg skulle sitte panelet og minneludagsrangt, så husker jeg bøyna vi yes. Og et nytt togtag, så får det bøyna vi løyde etter gransking innenfor Bregøyde. Og så ble vi akkurat løyde, jeg vet ikke om det skuffa, eller det burde slik undra meg. Så det her var så utrolig få granskinger som innenfor Bregøyde. Og godt at LGBT gjør kanninger, for jeg kjenner tykkere, og tjokken det ganske lydsynder, jeg vet ikke om det må skjemansett, eller hva det men tøl av Bregøyden en avbjøring, særlig i førjon. Men hvis man fer det sentrale handikappråd, så det høgtøl som viser, og faktisk lykkes de tølene som vi langt har hørt, at til dømes ung som blir breg, det bare helten av dem som har en utbygging. Og det bare helten som arbeidsmarknaden, og det øysene mange som har selvmordstankar, og det attret her å være et menneske og gjennom samfunnet, her som på en måte alt skal så godt ut. Og tannstrongten kommer nemlig av at vi som blir breg, det så øyelig kjøtt at vi føler oss så rævlig kiksa. Tog at vi lykkes ikke øren, og vi først kunne vi ikke det samme som ånder, og det vil si at for åkken her det så øyelig større tydning at samfunnet fevnande. At vi får møveløyker og gjør noen åpne samfunnet, at vi kunne arbeide som nek som vi dorska, og at vi har rett til familieliv, og så alt det her merker vi, og akkurat værhoer øysene tar bløyva i gerande stenen bekrefter faktisk at hvordan folk vi blir ikke hava det. Men så det øysene hinsojan at alt skipene og den politiske gongten, men vi øysene mennesker ui en samfunnet her som sosial samband her var så utrolig negvasia. Så det beget her vi mannaretten og vi vet at vi skulle leva i noen faunande samfunnet, men så her var borgere, vi som her i dag og alt det som sitter og luska, så utrolig større tydning for hvordan vi som blir brek, kjenner noen i samfunnet. Og øysene for en møvelegger vi får at virke i samfunnet. Så det øyelig tvøybort, og øyelig øyelig sammansett. Og allikevel halvdige til lykkest, tusen to over inn i allonke, og øysen to over gjørsted. Så de som kjenner til avbjøringer i løven, det ikke, det er nesten det samme hva man føler, eller hva man utfører, eller hvor man så det her, hvis man ikke være virkjenter som man som skaper avbjøringer. Ja, jeg har at spyrer det, Bjørst. Jeg synes det er mer indelig det her hovedtaget, minnelod og strongt. Det er så hovedtaget, så kaster vi det opp i luften, og så stander folk, yes, godt hovedtaget, men kan mest det faktisk. Det er ikke en klinisk diagnose, akkurat som angst eller tunglinde i dag, men kan så leie til her diagnosen her. Kan du røyne greia som det nærfra før, hvis vi kallar det ordentlig godt forstår, stressfaktorer? Hva det faktorer det som spiller inn? Hva det for stressfaktorer som spiller inn når man tog seg om minnelund og strongt? Det er nemlig så rett som du sier, Tore. Jeg skulle inn av Kanada, hvis jeg mån til alt kjøy evne som sjalahelsen og Jon Heime, så passer det så veldig vel inn.
så var det nemlig rettelig nekvar kanning om LGBT, men få kanningar om eit nubrek eller trikv eller okkur anna. Men kanskje du kan säga sen mer om hva for stressfaktorer, hva handler det om? Ja, alltså jag också alltså det är inte det som säger i början att vi lever i en samhälle som inte är inkluderande och som inte är fjällbröt nog, hvis man kan säga det på den måten. Och här som Meisne Tora säger att vi kunna spekla sig och i öron är det väldigt viktigt att de som bestämmer i landet representerar te eisne. Det är eisne viktigt och alltså ta sån alla hälsa faktorerna tillsammans är det att det negativa syne så är det alltså så det lättare att få att mästa sig min låda strångna. Och det att du häver min låda strångt eller ja som vi säger Janne det är som ett konstant ting till inte något du bara fast till något du lever i alla tiderna. Och lever du så i hesar strångtne och i en samhälle som inte loftar där och i en samhälle som inte bjöar en fällskap till dömes bjöar in till en LGBT-fällskap eller en fällskap som mäkt eller anna så har du så större sannolikhet vi till att få nämligen depression och ångest och självmordstankar och alltså att göra självmordsröntor och självmord det ringaste att inte veta att leva där själv. Så det handlar om alltså att bjöa in vid några fällskapen som är rumande. Och självande i alltså i sista ända att allt samhället rummet är bättre. Ja, akkurat. Ja, jag sitter hade jag vid klockan och var sen det evigt två så nu får man sen det jag till allt som jag huxar om det är att tids öll som är i hästen årsskift nu näsne jag går som tror jag det går är pastor själv är en vindlod bälche och jag kan huxa med att spela det ord du är själv tillfidare till förjar du väl så för men du tar så vanligtvis stangst och så är du en av de få råknar vi i förjon som är praktiserande muslimer så vill du sagt att förjar vad ska man säga här manglande rätten för kan man säga i går så en twin minute det bättre eller virkänning och uppleva hur du upplever stigmatisering och följt det som man är uppbjörn att leva i förska samhällen ta kunde till dem svär mer vi mot skipan och strukturellt ikke på min arbejdsplads. Alle de arbejdspladser, jeg har været på, de har været meget åbne, og de har modtaget mig både som ressource, både med uddannelse og med arbejde, men også som person, som jeg er. Og det har været rigtig dejligt. Og det giver faktisk en ekstra styrke til, at du kan give noget tilbage til samfundet. Styrken har givet mig til, at jeg har stiftet Pangea Støtfrækkampingen. Jeg har været med til at stifte Partnerbærte Mentorshiperen. Jeg har været med til at stifte, eller komme med noget relationskompetence til ICDP til Færøerne og sådan nogle ting. Så det har givet mig kæmpe styrke. Og så i privatlivsregi, så har jeg selvfølgelig oplevet nogle ting. Både blevet udstillet på Facebook i private grupper, et eller andet, der hedder Føringer mod Islam. Men den, der har været ikke direkte mod mig, men selve islam og gruppen, det skete for et par år siden på politisk niveau. Må jeg gerne fortælle den? Ja, endelig. Og det var en ven, der ringede til mig og siger så, Habibi, kan vi holde Eid sammen? Eid, det er vores helligdag. Så siger jeg, ja, hvorfor ikke? Hvis du finder et lokal, så kan vi da godt gøre det sammen. Så kan vi invitere en masse mennesker. Så hans kone, som er færing, ringer så ind til kommunen og siger, kan vi ikke låne et lokal? Vi vil gerne fejre vores dag. Og så siger de ja, og derværende integrationskoordinator spørger så ind til, kan vi gøre det offentligt? Så alle andre kan komme. Så alle bare udefra kan komme og høre ind til, hvad det er. Så ja, hvorfor ikke? Fedt. Så bliver det lanceret på Facebook og siger, alle er velkommen, og vi glæder os selvfølgelig. Dagen efter, så får jeg et opkald fra min ven og siger, at det blev aflyst. Så hvad? Det blev aflyst. Kommunen har sagt, nej, vi må ikke gøre det alligevel. Nå, hvorfor? Fordi det er et lokale, som det er kun kommunen til kommunale arrangementer, der må bruge det, og det er posthuschatler det. Altså, det er jo løgn. Det er jo ikke rigtigt, siger jeg så. Så ringer jeg ind og spørger mig selv, det er rigtigt, altså.
vi må ikke alligevel, siger koordinatoren så. Og så bliver jeg så, altså, det er der, jeg begynder at føle den her stress og irritation, som du snakker om, ikke? Det kan man ikke. Men så går jeg hjem til konen og fortæller, hvad der er sket. Så en aften, hvor hun sidder med sine veninder, og så siger hendes veninde så, I kan da belåne vores lokaler. Så siger vi, fedt, så får vi lov til at låne lokalerne. Og det sjove er, der er flere ikke-muslimer til stede, end der er muslimer. Og en anden sjov ting er, at vi afslutter, dagen går med baggrundsmusik med kudderøtte. Så en muslimsk helligdag med færøsk musik, så bliver det ikke mere integration, tror jeg. Nej, det er godt. Så det startede skidt, men det endte godt. Så og det har været på politisk niveau, kan man sige, at man ikke har fået lov til at fejre sin dag, selvom det ikke har været privat, det var offentligt. Det er faktisk noget, som jeg altid er rigtig interessant. Det er ikke en spørgning, jeg har sendt negativt, så nu freestyler vi lidt. Jeg husker faktisk, at det er sådan interessant. Nu har vi tåset ved det kun, og eisene kjenner det kun, så ærestandens fra, kan man sige eisene. Så jeg husker faktisk, det er sådan interessant, at det her ved, at du siger, at det er politisk niveau, altså det er skiberne lidt, altså det er en struktur i samfundet omsvækkende, men det er ikke ui samfunnet, altså det er ikke mittlen folkene, altså det er interesseret i. Og eisne i model, hvis vi tog som et sort, som har rettelig vel oppe til det vi minner som stigmatisering, at i den egen som tid eisne kjenner fra tikkere arbeidet, det er nu har vi politikere inne her, altså bare kører hit. I den egen tid at det er kanskje mer skipene, kanskje ikke politikerne selv, men skipene loka av im som kører loka, helt inn til folkene som som virker i samfunnet. I den egen tid kjenner at det er som negativt kan høre. I øtlenføren i okkara regi, som man sier til, så møter vi ofte som folk som halter av skipene eller styrner. At foreldre til dømes av bøttene som bør brek, de skulle vite øyelig vel selv hva de har bruk for det, de skulle kjenne sine rettender, og de skulle fære etter noen, det er ikke som sitter og forteller dem om, at nå støver ikke at de kan så løs, og så har de rett til dette. Og det vil de vite yngst at det er, og det skaper også en frustrasjon, bare for jeg tenker å døme om det. Men altså, jeg husker at, altså, vi er jo skipene neisene, altså vi er jo vidt til å gjøre skipene og bestemme skipene, og jeg er alltid eisen skipene er styrvner, men og det kan godt være at man møter, det hører jeg kurser fra Nekon som jeg arbeider ved, at det her vi er ganske direkte homofobi og direkte rasisme møter man ikke, men det er den her internaliserte homofobien som er en part av strukturen vi er jo i. Så det kan godt være at folk er i høflig eller såleis, men det skal mer til enn det. Altså det er ikke, altså høflighet er lukket som bare sånn overflatest ting. Altså det skal arbeides vi i samfunnet i grundene. Og det vånende gjør så at vi tog i arbeid og brøyta skipene er eisene. Altså hvis vi vet folk som er skipene, altså gjør oppvisning her. Det er kanskje akkurat her, hvis jeg lykker kan skøyte på i her. Det er så utrolig viktig for man møter i skipene. Det som jeg har, eller gode rønter, tog jeg til møte omkring som du er vel at hjelpe. Og vi kjenner retten til de som bør brek. Men det er så øyelig særbart. Hvis jeg så feier ikke feier han som veldig ikke hjelpe, så renner jeg meg ut. Jag syns som de ska ha lån i banken och kvar det för en radio man Ja. I alla fall akra vi kommande så är det inte lögn att LGBT har ett ölstrui i nuvarande samhälle i förrän och nuvarande samgångar är som inte vi känner det mot imisk grundläggande mannarättigheter som och manglar. Det alltid är liksom det strukturella som och ska skriva under på som stora målmanglar. Och det som du nämner Björste Montel kan säga ugeransten om att man möter homofobi ett lichtja. För en grund är öliga konfliktsky. Om han inte är homofobisk det är just det synder ut det öliga ofta att man är boin och så jag tycker det är några där som har mött sexualiserade jokes om sexliv och en som slett inte roskande i stövne och så vidare. Men det är ju även imiskt hur man själv teker det. Alltså, och det är ju imiskt klar är bättre att ha homofobin om man vill.
eller färger gråtande hem ur byn och så vidare. Men det har ju nästan i hemma. Men det står det hela så halt jag att föringar blöjor och ja, kunde ganska vara mer aktiv i strunnen när vi har sig i Nigeriansten. Se fra hvis du har omkring din arbetsplats vara homofobisk an eller säga och ja inte ta så rätt om tvärchind och så vidare. Så det är faktiskt viktigt att du säger han visst att nu är en som upplever så men han. Det är sån Nigeriansting som är alltid manglar också nog. Och det syns så är sticken ut i det här så så tema helt det är inte att vi kan tracka man i vet det är så lite samfälla. Det är short man trackar ett annat det som man brukar ska hjälpa sig vi skipa det där efter. Okej. Du har ja när jag huxar det här vi nuvarande samgångar alltså det skapar ju en legitimitet till att uppföra sig så. Till att uppföra sig homofobiskt ta det som bestämmer i vårt land inte vilja geva samkynton alltså basala rättigheter. Ja men okej, så pjöst är helt inte. Det är som säger hur vi skulle leva eller roa i vårt land inte kunde vara standa främst och bärgas för oss rätten. Alltså det jag syra bara jag samfällig. Ja, det är viktigt att nämna att kvar för Arn ett mål som vi kommer att följa rekrytera för en kommer för luktension så är jag går ut i sociala medier och minna om att ha ett ordentligt årsskifte. Man brukar pentmåla. Där vi att ta så gjort och där vi att ta så nyrande. Det där händer öle short och det skapar diskussioner om att det är läge. Det är läge att se ut luktension som faktiskt det där vara sökt att tänka sig på. Det får galet. Och alltså och det är inte för samma bra bulkar i över men vid är reaktion blivit näck bättre till att inte bruka skällsår i för folk som börjar bräck till dem så men det är en aktion lov att bruka såna skällsår om homosexuella till dem. Det vill inte se acceptera men alltså det vill inte sagt lika näck emot som Karl säger som kanske hvis man säger ett skällsår emot till akkurat som handikappade som är ordentligt gott. Att vi är kommit här till att inte bruka det ja. Jag kan säga det egentligen till att du kan det. Ja, har tydning. Och det har öliga stora tydning. Och vi öja att vara dock normala så som vi tosa. Bäger vi för en annan och om för en annan. Och det som är bara huxa att bara i snär är vi omgång mött nökron som inte vill att folk som börjar brek inte får sin rätten. Så jag vet inte om jag ska säga kämpetyckare. Till det blir jag vet inte ordentligt vad det är att om jag är villiga kanske att folk sötte vid mig att jag alltid släcka folk som börjar brek skulle ha sin rätten där. Det är så fällt jag som man kunde få på mötet då, ja. Men akkurat det är jävla fitta och höfliga om att ungen var självande skulle folk som börjar brek ha sin rätten där. Och det är bara alltså vi har flott och jävla längt och breksövan är så allmäntliga stort i färjorna. Det skulle önska till. Men om du kanske har sagt ni den är jag kunde gott också mer boxa med drunk och match eller short, ha? Det är så öla pent och lika väl. Så är vi inte komna man. Alltså visst vill jag nu ända vid det här årsskiftet om några få minuter. Så vi ska 20 minuter efter. Tror jag huxar bara Luka ta samman om. Det är som är så strukturella troblägarna. Det är ganska inte den allmänna föringen. Här så det månader kvar för samgångar som sitter. Det ska inte komma vi mening om här. Men i ödlan föringen så alltid det är intressant. Jag vill gärna ända vi att höra helt stort kan vi så faktiskt kunna göra för att komma mål. Så du ser att Tore du nämner det vi att men ungen är emot rättande tjofalt som bebrek men sjön det är ju några lögner att är arbetar sinnesbättre dagligt och här sjön det är en månad och bebrek man tosar om men ett är man vill gärna ungen är emot att folk vill bebrek få rättande men är stadigväck längt härifrån och så faktiskt lätt göra dem det rättande som de har bruk för det och så ägstna det fästa då hur längt är vi om mål vill du sagt så för vi är här som nu kommer med gott dreja lite. Jag hade ordentligt för pojlar pojkar rättan med. Det hade jag. Vi flyttar kon alla tunna som samfälla och här hade jag faktiskt utan mån till samgångar som vi har känt. Nu har vi varit på några år och här hade jag politiska viljan till att
arbeider vi retten har vært øyelig positiv for alle tøyene. Og jeg halte etter, for jeg tenker at jeg halte det i tvøymon. Det ett som politiskt och ett som skipande och ett som folk som arbetar innanför öke. Öliga viktigt att det fungerar väl och man arbetar myvurst över nekvaramal och över samgångar. Och så det att det personliga vi i samhället samman som borgare som vi känner för annan. Jag har alltid att det i tvåimon. Och det är så rättentne säga vi har vissa rättentne och vi inte upplever det så kunde vi som jag kan tro att vi är det samhället. Vi är i skipan där. Jag vet för här ta arbete över fyra att vara rymlig. Jag vet du lägger som du har Ja, jeg vil bare tilføje de her ting. Det er jo, hvis vi ser på de ændringer, der er sket indtil nu, så er det jo hele tiden nogen fra civilsamfundet, der har skubbet til det politiske. Og det er det, vi skal blive ved med at gøre. Hvis LGBT ikke gjorde det for 10 år siden, så var vi ikke kommet så langt i det. Og vi bliver ved, og vi bliver ved, og vi bliver ved. Og det samme med dem, der bærer bræk. Og det samme med hensyn til racisme. Det er bare om at italesætte tingene, og civilsamfundet skal bare skubbe til. Så før jeg skulle blive mindre konfliktsky og komme ind i... Det med hensyn til konflikter, det er jo at kunne finde ud af at diskutere. Og jeg forstår godt den her konfliktsky ting, fordi man har flere hatte på naboen og samtidig også din leder. Eller den, du sidder i forældrerådet med, og også din kollega eller et eller andet. Så det forstår jeg godt. Men vi skal bare kunne holde tonen og diskutere, og ikke gøre det personligt for nogle ting. Og så bare kunne lære at være i diskussionen. Altså kunne styre følelserne og lære at tage det professionelt. Men det er en meget svær ting. Fordi vi er meget konfliktsky. Altså jeg har lagt mærke til et spørgsmål på Færøerne. Men når man spørger om noget, når man ønsker et eller andet, så gør man det faktisk på den mest mildeste måde, man overhovedet kan. Og det er det her med, du har ikke en kop, vel? Du vil gerne have en kop, men du spørger, du har ikke en kop, vel? Altså man gør det så mildest som muligt. Så det er den her, vi skal have, jeg tænker, vi skal have arbejdet videre med. Vi skal kunne tåle at være i diskussionerne. Jeg har aldrig, at har du et godt sted enda, tåle at tage tjærtje. Og jeg har aldrig, at jeg vil takke dig om ordentlig. Nu har vi gjort det for en tidsje hål, eller prikka hål og kroner. Jeg håper, at vi får holde år frem ved at tjekkast og prate om hestingene. Så det er jo ordentlig tydning av mye til. Men stor takk for det til Tikkum for i dag. Og ja, takk for det. Ja. Så den næste som å skrønne, nå vi det synder at han fyrer tog her, bant, men vi røyner som friast at innhenta tog igjen. Den næste som å skrønne til Esti Skala, som for at spela noe løp i okken. Og i døgnen dagen så Ochips kaffe, og som sagt så det eisne base her i imiske feløyene som arbeider øtjennom, hvor vi så at her virksomhet til i perlene, og her vil så eisne tilsætje her strømt. Men ja, det er så vel. Ja, hej. Tack för Laura. Ja, som sagt, jag heter Ester Skala, och till som inte känner mig så har vi för inte längre till så utgivet ett stäkle som heter Unicorn. Det kan vara att känna teater och utvarsman. Det vill jag syndra ofta ut, så det är jag tacksam för det. Så är färdig att framföra tala i fyrtickor nu där, och så möjliga jag ett läträtt. With no place to go as I walk through my door, with no one to call me home as I play. I think I'm drowning down in dark black.
Yes, tusen takk fire. Dette var så leie Unicorn. Og så det neste leie som vi får framfor for tikkene, det et leie som jeg selv har gjort her hjemme ved hus, som heter Rain. Og sier skal at dette leie vil ikke være i studio, så det er mer teltegjørst, eller heimagjørst kan man si. Men en dag så får jeg at spela det inn. Ja. Me home tonight, 'cause I don't seem to stand my ground. Oh, blame it all to my majestic fantasies, 'cause I've laid it all onto the ground. Pour on me with your rain. Do you still want my love and leave the light on? Oh, haunt me with your eyes, 'cause I am still longing. Take me with you to wherever you might go, 'cause I lately forgot where life began. Pour on me with your rain. I am still wondering if you want me. Do you still love the fool standing in front of you? Oh, but baby, pour on me. Pour on me with your rain. Do you still want my love and leave the light on? Oh, haunt me with your eyes, 'cause I am still longing. Do you still love the fool standing in front of you? For I think I'm growing old without even noticing. Ja, tusen takk for meg. Ja, stora tack för det, Ester. Gleder dere til at det kommer ut eisne. Takk for det. Ja, det neste som av skronne til en frilæster, et opplegg om et stort søvligt innlitt i psykiatrisøv i Førjøen. Det jo två läsande som läser av Setron som har skrivit riker om psykiatrisøv i Førjøen, og jeg får bare bjøre dem velkommen, og så får jeg finne at her framløv fram her. Men gjør så vel til Birde og Jon Sigurd.
alt sammen. Vi færre at grøya tikkun er sender fra førska psykiatrisøve. Vi støy jo en oppgave som vi da skriver. Etter Birta Matras Pedersen og etter Jan Sigurd Hammer. Og sammen vi en som heter Birgit Løvøyten Hansen har vi skrivet en oppgave om førska psykiatrisøve. Hon fær tyvärr ikke være vid til fremlønna i det, men hon øyre en lukka større en parst i oppgaven i sånn. Ja, hver er vi? Som sagt, så er vi lesende, og vi leser søve av søve og samfunnsdøltene av Fraskapersetron. Og vi har skrivet en oppgave i en farsmøte Richard 2, det vil si at det ikke er en bacheloroppgave som vi har skrivet. Her vi da arbeidet tværvisende litt, her vi har arbeidet på en måte, her vi da har sammenhånd søvevisende litt hottaløv i samfunnsvisende litt hottaløv. Men hva er det så som vi har arbeidet vi, som de sier etter en ordentlig brøy spurdommer? Her vi hukte at hvordan omstøvner og vidtjærhattene var i Danmark og tøyerskreinen fra 1800 til omlag 1930, som var bare en psykiatriska døllet opp i 1930. Og her vi kanskje særlig hugget etter hvordan variøse borgerne møtte til å komme fra Danmark til ferie etter, og også de som finner mulighet å få vidtjært. Vi skriver så også synder om nøyhugsaner innan vidtjært salarsjuk i førjon, men det kommer vi ikke innan, så vi hilser frem til det vi ikke til. Og hva er det her så spennende at skrive om? Vi tilde at det er rettelig løyte, eller det er rettelig løyte ganske ugjøsende evnen, og man vet nok så løyte, og så vil jeg vite hvordan man er ganske løyte i tømrøttene som ikke selv har kunnet ta seg for det. Og det som vi ville, det var kan ha nå tog mot forstøy. Som sagt så er det en bra spurdommer, og at det samme er at det var en holder min, der vi ikke færre nere i smalhoder. Og akkurat hatt det skal ikke komme for det, men vi brukte samrøver av kringkvarsmån, vi størsfolk av psykiatriske deplen, og fyrværende størsfolk, og også samrøver som er ved sosialen, som vi da så vi transkriberer det fra kringkvarsmån og analyserer det. Men det søvelige så er en togjørlinje, en også stor togjørlinje som vi da har gjort, som vi da arbeider vi. Og til rettelig kanskje det er nok så viktig som jeg sier, at den oppgaven er grunnet av skjønnerhåttene til størsfølelse. Det vil si at røtten kjældoms er hverandre, eller ikke tar hun selv, hun er ikke, eller det skjønner meg ikke vi i søkene. Ja, vi får etter tog til 1800 miskøys 1800-tallet. Det var nesten ikke måliger, eller det var ikke måliger. Og det var så sånn ikke for en psykiatrisk døllet opp av måliger var i førjon. Vi da tidser noen dømer her, eller noen brott ur noen grønner som vi da funnet i Tinkakrosset. Som Louisa nok så vel han hoksarna har man har haft at vitcher skulle være, altså vitcher av salarsjuk, det var at få svelsen i ursamfunnet og samle deg og få deg et sinnesjuk som har røpt det. Og til dømes har vi, i førjen har vi så haft cellene som nok ikke kjenner, og vi. Men hun var så vikka, og jeg er 1845, men stadig så var det ikke sånn jeg var mulig. Og det er sånn det jeg visste erfaringer som vi vet var sendt ned til Danmarskar av Stån. Og vi klarer simpelthen ikke å drømme som folk noen i førjon. Her tar jeg for nye og et fremant omkvarve, her maler hver øvelse, så man kan umynda seg at jeg har lagt støyn om man har byrer til dem. Og om vi færer langere etter tog i 1600-tallet, da var det faktisk at folk som hadde salarsjuk, de var i samfunnet, de var ikke avbyrd, de levde sammen vi ødlån, og det var bare de som var mekta, var vant mye, som
börja arbeid. Men det har brøyt så misskøys i som så tal någon ta och man börjar få en tanken om att arbeida folk för det ursamfunnet någon och pacificera det jag gör dem kvult. Och heter här så en internering som jag säkert kommer mer än avsättne. Att det faktiskt är en uppbrodning i samfunnet. Det är folk som inte rikar till samfunnet i våra tider. Och ta det så viktigt så sinnesjukrosene, som man kallar det. Eller stående ta var det rättla lydel denter lagt andra fysiska karmaner och som sagt var ända mal att arbeta det. De flesta i förjon för till Vordingborg eller Orringa här man ta faktiskt placerar i en sån någon verkligen natur omkvarve som i travi hentan matarna så jag vet på och i törskanon. Och tar vitcher att när de hade ta vara sån här eller vitcher hat som vet inte det med av romaner alltså chockbehandlingar där man sprutar insulin överdosis av insulin i kroppen och gav dem en minikomma och har man nästan brukt elektrochock och det kvittar snittet och medicinska diving time medicin så kommer man snart och håller sig någon men det betyder inte att vi inte har haft eller vi inte har rent att finna några möjligheter här i förjon. Tog i 1920 ta leie fortjänsten alldeles fram och malte lagt in till att bygga ett sinnesjukhus som man kallar det. Och det som grundet lär tycka att här vi tog att är alltid emot akkurat uppgåvan också intressant att sjukhuset ska bygga så läs att det inte oräkvar hinner sjuklingarna så det är ganska nog så intressant emot till stigma som jag säkert kommer gräva fram sen till rum. Ja, det var så einmal samtidigt och danska rutstjärnan hon var vi på ett och visste som väl vilt. Men steker kommer ui till att vi arbetar very mäkta vara mera tidningar mycket. Och man kan ju snumma sig att det första samtalet är så samma. Och men Malle vill så inte släppt där vi teach upp att i 35 här det åter malla till att bygga ett sjukhus och heter vi så är samtidigt. Men tar vi så inte just vi heter som sinne tog att med annat tog att andra husbardar oräkvar dessa tillgångarna. Här sambandet var mellan Sverige och Danmark var slite och ta var det som var i Danmark till var verande i Danmark och så var det östni öppna en döltlat upp i Klagsvik så i Roma i 12 eller 16. Och några av tajmon i halde det var tutcha tajmon som var sendt till Skottlands. Men tar vi kommer in i truscherna där kommer fera och det ska kanske också så just lösa nu om hem någon att vi gör avska jag tror att någon som är i västra hem någon här man börjar att utskriva för folk att man rönar få så folk nu urstående och få dem mer i samhället och ge dem några mer vanliga gerans där och här ska han sälja höjlevaver så just som ett ambo att få ett hela rika och just nu ska någon och det har så vi säger att vi tar möjliga affärer från man eller i vad som vi gör hatten som insulinchock och där kvita snittet dömes. Och i förrjun så ser man nästan att det är nejot vid brödingon. Och till särskilt här så tror jag män Erik Sara Christiansen, Erik Rasmussen och Ulf Helge Våg som gör värst vid det här. Tar skriva några visnaliga grönar om att färden ner till Danmark är för dryck att det gör det faktiskt väldigt att ta imon som har salarsjuka eller har finns staff salarsjuka och att de östen kommer ju främmande omkvarve och jag skulle vänja sig vid över som mal och det lägger stöd om man har byrre. Och här är ny stöd till Ötlandheim Simon att nej det är att bygga en psykiatrisk dölfärgen. Och misskoj, ja, ta och i häst i 1923 så får vi ändliga en psykiatrisk dölt i färgen.
nu är Birta väldigt jag någon sövna av oss ner och så himparsen av det är ganska mer en sån sociologisk vidgera och allt det där som Birta vill jag ha där till alltså det visar några sövliga rötter till stigmatisering alltså kvar kan det komma från att det kommer bort ur onkorna jag ska inte göra allt för nek bort ur det sövliga det har Birta vill jag men Louis kan nämna sig här interneringsna det är alltså ett hotak som Foucault har vidgjort då och det går ut på att rota upp i samhället som Birta nämnde och det som man rotar upp i det är folk som man sa som trobelagar det vill säga övervision folk som kanske inte finner arbete av en där grund och tar man kallar det folkne för doven folk alltså ja och så är det väl ösne kriminella folk och så ösne folk som har salarsjuko och det som man så börjar göra det är att man börjar att skilja sig folkne som delar upp på baskar till där här och till där hemma här och det var statshospital som stod för det och det som händer är att folk som har salarsjuko är det första folkne att bli skilt från och det blir skilt från kriminella folk tog man mäktigt att vara ohumant fyra de kriminella att blandas samman vid folk som har salarsjuko. Alltså det är inte ohumant för de som har salarsjuko men fyra de kriminella. Alltså det säger oss inte om hur man är så på det. Och alltså det är rävliga störst ävne och man kan få sig rävla när det men i hövshöjden så snurrar det sig ganska om två ting. Det är vitan och system som också har särskilt det system och strukturen och det som var nog såna fram i årsskiftet Janne. Helt av öliga AHA-värst tror jag att årsskiftet som är fram i Janne till faktiskt öliga mycket travigt tror som vi kom fram till och har arbetat via. Och vantande vitan ger att arbetsfolk kanske och arbetsfolk där så säga lagt där då att det kanske vitchera patienterna skoft eller viffärde skoft och ävarande det tacklas stövna skoft och folk som har salarsjuko de stigmatiserar sig själva tror jag att de skilja kanske inte till att det är inte de som är trobelagen men det är alltså sjukan som är trobelagen och inte personerna eller så har en tolkning att skilja mittlen att alltså sjukan är rätt och så personen något annat och så är det systemet som är primärt av det politiska skibandet och alltså till nämligen är det här vi att det är kanske inte alltid folk som gäng och stigmatiserar men det är kanske mer att det är skibanen i samhället någon ger rum för stigmatisering tror jag det öliga gott att det finns eller gångsta atlan om att få öjna hövsingång till sjukhuset så snart först till sjukhuset så det är lika mycket om det är lika mycket eller så alla lite men det är som öjn ingång för ett ja, så det är avlöjningarna och avlöjningarna kunde vara nekver och alltså här är det till första manglande viring för psykiatrin också vägnat att ofta så har folk ganska helt till att ja men alltså inte alla näka folk för vitcher det blir ju fruskater men det passar bara inte troblagen är mer att han att det är ingen som går repar om att man blir inlagt ur psykiatriska deten så det har ju släkt till så folk här som är blivit fruska så det först nek mer att han negativa hellre än ta positiva men det är nek som blir frusk alltså det fungerar akkurat samma mata som vi ligger med sjukon du kan vara sjukor och så kan du vara fruskor och så kan du vara sjukor om efter alltså det är faktiskt inte så reellt analys än en lika med sjuka och men det sälja östen folk har en tendens till att reast det som de inte känna eller det som de inte skilja så först längt att du in så har folk som har salarsjuka har ganska väldigt helt att vara besett jag vet en Anton och så där något och här så ett citat här där som Foucault vi att det reachen ur samhället så det blir simpelthen jaga ut ur samhället och det har förskrömmer om att folk är blivit stojna av götten och i färgerna till ja rätt läxligt för att vi
kunde bäsa i sin här. Nu tar sig som att stigmatisering där räkar arbetsfolk, det vill säga lacknar, och där räkar avvärande, och där räkar också de som har sjukna. Och vid vujande arbetsfolken så är det ett hotak som William Tuke och Philip Pinnell lade grundarlägg under, och det är att lackna bekant hotak. Och det snurrar sig simpelthen om att lacknen hever sort heimligt tillknutet till patienterna. Att det inte ska virka för institutionalisera eller så snarare. Att du först till vitcher och så följer du inte att du sitter i en institution. Att det ska virka heimligt på någon måte. Och hvis nu vitan eller vantande vitan skapar stigmatisering, så är upplysning en naturlig pastor av lösningen till dessa stigmatiseringen. Och det är kan vi säga två som då, så det är svårare tabusera. Men så är det, nu har vi några fagliga uttryck här, vi har normalisering och så valdstrukturer och så biopower östne, och ödles uttryck är ölla stor och ölla broj. Men det som det snurrar sig om, det är att hitta upp på tropolojkan via en sån strukturell brillon eller så snarare. Att det är kanske inte det att folk kan gå inte stigmatisering, men det är mera en avlöjning av strukturen som vi lever under. Och här är så biopower till hus nacka agera vi hur vi som sociala verer, hur vi fungerar eller så snarare. Och hvis vi blir tillvida om hesar valdstrukturerna, och till strukturer, alltså det är inte folk som sitter 18-4 ner och skapar det här vi vilja eller så snarare, att bara några strukturer som har mätt sig utgått tøyna. Och hvis vi blir tillvida om det, ja, men så får vi då ett temarhalt av det, och så kunde vi pröjda det till det bättre. Vitan är vald, hur vi har sagt. Ja, kvar är vi så i det. Som vi då var inne, ja, så är detta här, alltså uppgåvan till oss är en håldarmynd, där ger oss en iverskip av boilat ivers ner, men vi är då längt väck från att vi är färdig ut dubbna väsena. Alltså, du kunde just en nekv mera utgröna kanning bara av de sövliga aspekterna. Här du först ordla ner dubbna vid ötlån, alltså hur ser en sövan vilja ni ut då? Eller du kunde färre mera att han sociologiska vinkeln här du hycker efter, alltså stigmatisering, här du utgröna ut i äser, här du hycker efter vårt normaliseringstillgång till det och så vidare, ja. Och till att jag vill att märka till att vi manglar allvarliga granskning av ökningen, särskilt från till söv och samfällagsliv vinklarna. Så att det är allvarliga kan man kunde granska nekv mer och ja. Ett som jag också nämnde som Jan Sigurd säger att vi kanske manglar granska alla edgeresen ämnen från någon mer samflagsvisendalium perspektiv och sjön det är en sövlium, men och ta som vi drar in i där är att varspajosa salarhälsa, och jag hade just en granskning är en god mat att varspajosa salarhälsa, så det är absolut intressant om man ser mer granskning inom för hetta öge ur någon samflagsvisendalium eller sövvisendalium skönhetsna. Men som Erland säger i början är nekmenning fram fram, det har vi inte nämna vid 20 år, men det har vi det nya uppgifterna, och vi gör pojlarna pojkar fram efter som Tora säger. Så är vi som enda mynden visar inte kommande mal än. Tack för Jakob. Ja, tusen tack för det, Tikon. Det var verkligen intressant. Och som du säkert resten här var, finns ju homing och så klarar det så nog så väl att det skulle vara uppgåvan. Det är verkligen en god uppgåva, det må man säga. Ja. Kan vi lägga hitta upp att det. Det nästa som är av skrånet här är ett sofaprat vi trutjar
kvinner som allar er ekviliga aktivar av sociala medier, kanskje selja Instagram. Ett nytt, eller jag vet inte om man kan säga, ett relativt nytt drag i förrjön till att fler och fler föringar, man har sett det utomlands i några år nu, men fler föringar gera Facebook eller andra Instagram-vinkar, här tar jag grejer från sån innaste känslor och visa av till att vara sårbara. Och till allt vi har vi gått över att bjuda några av virkelig fantastiske kvinnor som Instagrammare, influencer om tid vilja, upp här till att sofa prat om tikara vision. Så bjöd hjärtligt välkommen till Björk och Syvesen, Signild Merde Johansen, skriver skarpt och skrånne årsaka, og Kristine Uisfeldt. Gjør så vel. Så bare sætte deg ned. Velkommen. Som de då at køyre headset og skjolvar. Her rett og slett helt beint. Og så har vi en unga mann her som jobber. Yes. Altså, jeg tykker dette ned fra paddelen, jeg vet. Ja. Nå holder det for sent å innhente skrånne, men det gjør mitt beste å holde togjene. Men ja, som sagt, det er at rak vil da se nek utenlands. Det er vi at kanskje selja eisne kjent folk trekker fram og sier fra tæra søve og hvordan det livet vi i minskon avbjøringen. Man kan kanskje kalla det en motdrag til det som har vært fram og undan her. Vi vil ha se selja folk som har vist kanskje en sinde mer polera i mynd av hvordan livet kan kjennes. Og vi har eisne hørst at i takt ved at ung ser ut til å få det allsams veldig salalige, så har vi sosiale miler veldig stora syndaren, det kanske nek det äldre atelier som har så vill jag vara vid att det har en stor avskan. Och det har vi tyst och gjort för en väldigt lätt att vara motspelare till. Men jag går så hjärtligt välkommen. Tack till Trudja. Hoppas att du ser det väl. Ja, som sagt, tider och alla Trudja några time om fisto som har vi vill sätta år och till evne tid vi gör och sociala medier. Hesa evne till dömes sorg, till imsa psykiatriska diagnoser, till självsvire, ensamme, anti-fat-shaming, body positivity. Och nu är det några av de första det vi har bjudit till ner. Här kommer nek att säga. Men hvis jeg spyrer dig om så en og en halv stort, hvis vi ber vi til Kristina, hvor heldur du det har betydning at vi vil at genga 8 og være åpen om hese evne, du med landet stendig at du innvenker at du føringer, du nationalist, du mamma, men så stendig du eisne at du hører at du har det. Hvor har det betydning for det at si at ja? Ja. Hører mamma? Ja. Det er nekva årsøkjer for at varspa jås og mine diagnoser. Det ene til mer sjølsøkende aspektet til det at jeg har bruk for å sitte året noen ting for jeg kunne skilja meg selv. Jeg tror ikke bare ganger rundt ved tanken i høtten, og jeg føler som at jeg mennes ta og jeg sitter i året. Og jeg valgte så at Louisa gångtna fra at jeg ble utgreina til at jeg fikk heilova, så alt var i nutøyne. Det var ikke en romantisera etterrationalisering några månader eller några år att han har. Det var så autentiskt som det kunde vara. Tillöka som den självsökande parten. Hin parten av motivationen till det att det är ju ett tabu för nekv
Og jeg halte at en ælaboje bestemmer av nekvån imiskon nyansen. Han ikke svarter og kviter, eller graver og blaver. Her et hav av imiskon nyansen. Og så det eisen vi også mennesker. Vi ikke svørst og kvitt, og jeg halte at den her vestlandske fætan, særlig fra USA, her alltid rett og skreft. Man har skutt etan fullt av juristen til dømes. Det gjør til at vi på en måte har polarisera samfunnet. Jeg tenker rett eller skrev, og vi damer helst av oss at det går ut tingene av sosiale medier, som akkurat vekkene gjør at vi som mennesker, som enstaklinger, blir sin mennesker som gjør det. At jeg hadde det vekra til lukkene til ring og kjenslene, den neilige kjenslene, som det går, og jeg viser sin at det kan være vi til at minke om ensomme. Så ja, det ikke årsøkje. Men ja, ordentlig godt. Og hvis vi tenker sikkert hva du en av 2 måneder som standa 18 tann vingen som heter kroppsfatanister. Det er alltid nok så skrek navn. Hva så sier jeg syndrom om tikkere, altså så motivation. Det er en vingen som sätter heter här vi anti-fat shaming och body positivity och såna vad ska man säga röna få andra såna senta mindre in som de kan dela för det som att ja kan så se sen mer om tikar på kosta det som börjar ja så så börjar vi att jag och som var och vill gärna bara ha en sort outlet för att fortälja och eller hur jag gräva det och att få bättre självsanning och självsvira. Och så är det mer kom vi på det till Miracle. Och det är bara som att lära till att man inte är själver i utlandet som man följer det var om sig själva. Och att mer och andra har det på samma måte. Så och att man ser att då vi Tommy Tuesday så ser man att de väljer kroppstyper och så kanske finner man sig själv ute. Så men kvart nu valde ditt Instagram som tycker paddel. Ja. Hvis man lukkar som teker utgangstøy, jeg kan ta paddelen, så har det jo vært en paddel som har vært nek mest av hesten her vi det perfekta, altså hva det perfekta, kan vi så sette spørsmål til vi, men at vise seg fram fra at han mest, altså herfra, og lukkar som suga butchen inn, og så er man teker en mynd. Hvor akkurat tar de to som med det her vi at være, at få bedre sjålsvire. Hvor så Instagram, husker jeg? Ja, men det är att man ser alltid den perfekta livet eller den perfekta kroppen och så där. Så vill jag göra helt varspaljosa att och grund som är imisk och ha imiska kroppstyper och som sådär imisk ut. Ja, och det är okej. Ja, akkurat. Det är det nämligen. Hur vi tar Björka? Du är du nu syndrom innan hesten er vi ADHD. Du har en son som har ADHD og autisme. Og har vært ekvelig aktiv eisen vi imiskon øron til dømes vi verkeleie og hva det kan være. Det kan jo være en imisk ting som du eisen viser av. Kan så si jeg synder mer om du må nesten være den første influenseren i Instagram og i følgen som har lukket som byen den bilden. Så takk for det. Ja, det var så snart at jeg ble nere, og jeg følte ikke selv ordentlig nekkom som tås om IMS, som jeg kan relatere til, som jeg kan spekla meg selv nå i. Og jeg har selv opplevd sorg, så jeg begynner å åpne om det. Jeg er 80 døtter for 6 år siden, som da er. Og det var det som prigget i hålet til ved Instagram. At tås om det, hva kan jeg tås om, som kanskje kan gjøre mån for ånder, og her som folk kan spekla seg, det er mest i følgen hvordan harsht har vært av livet vid sorg, det er det var man ikke tåser om, og det vil jeg gjerne brøyta sin til bort fra tog. Og jeg spekler meg i danskon influenseren sorg, men jeg også sier at det er en område vid følgen her omkring å spekla okkur i. Og så var det sånn som har autisme og ADHD,
Och till att hos om hur det är att vara förälder, att en batten vill säga en törve, helst i förrjun bara nu. Och ja, om allt det. Och jag får ju på från föräldrar som är igångt vid utgrävning och imenskon som är ordentligt ensamma och är att ensamma som Kristina tåsar om. Här är ensamma och jag har sorg hvis folk inte vill ta om det. Och till är ensamma och jag tror att ha ett barn som kanske inte finns en diagnos, som inte vidkänns som en diagnos än, men strujast hemma. Jag också faktiskt akkurat ta utgångspunkt i akkurat det här vi reaktionen som de reisende har finnet. Jeg kan ikke fra at dit nu suger det sinnesbært til dem, så vi kører også ud, så er der nægt som skriver og så altså de får en nægt reaktioner, men hvad er der for slag af reaktioner som de får hvis vi bøger ved det ja. Jeg har alltid opfået mest jævlige reaktioner, at folk skriver til noen at det känner sig efter att som skriva eller sända mindre till Tommy Tuesday så och får köra så det några nejliga reaktioner. Jag tänker få ta bokar vi tycker story. Fantastiskt. Du Kristina, du har reisne finns ju några reaktioner little messages för någon döm så igen eller och i sista veckan du hejar så ett minne vad ska man säga raseri eller sån du var så där kan man onökt vi som med de reaktioner som du fick. Kan du säga sen där om vad är det för reaktion du möter alltså som ja alltså jag finns ju jävliga reaktioner och jag finns ju reaktioner i allt sånt men det är en kväll som har öppnat sig upp för mig som vi görs med sin bildsna. Det var inte att det är vanta men som visst bara lätt sur skriva till min och glömmer det så att anlit åter så är minns inte ordla kvön jag samskift vi och ofta så är det jag ser ölla filtrera min när jag är inne i nästa större och så man känner sig väldigt åter som man så säger det men inte galet hur men alltså det är ju alltså faktum det och så på tamatan heter vi ett nog så spännande samskifte här man är människa man växer på en kramata och man knappt sitter man ju bra till folk som man inte känner. Men så har vi eisne finnet, og det er kanskje en reaktion som man ikke vil huske som en ærlig reaktion, men det er at jeg blir at helva for at jeg det ta hver medalisten kommer jeg tapt med nekv, og det vil si at jeg får fra å være vanlig til at bli ut i klandeskalaene. Og det hever omkursvekna finnes jo vel til at känns sig nöjtan till att vi mest att han pasten och vi tog som fat shaming och jag har tog som skinny shaming jag hållit till alltså bäslöp och shaming hållt jag hört till schema nägrastanes så jag har rätt att vars person ja effekt delirium faktiskt och ja så det är ju autentisk men jag hållt att det har varit positivt feedback annars. Och apropå att vi Instagram, jag valde Instagram till att det fältet att jag var av Facebook, hvis jag skulle vara på Josa till så vill de helst inte stöta. Det är äldre atterlige tjåkon. Eisne som är familjer limer. Här jag också att kanske kändes det inte kränkande att jag exponerar mig på hända maten. Att det psykiska diagnoser här var vi ett tabu och är du framme så tabu någonstans så tror jag alltid är en paddel här tror jag att det Facebook här där är en symbolisk vinner man häver också snabbt och så har man kan streaming och filmning och allt det man måste liksom vara vinner Instagram här där först som fyllt här tror jag är och ahway där det vill jag där och så är det själva det är inte som har hållit flänna sig till att ha riktna där och snäta men alliga väl så är det för som uppsöker det så är helt var mer naturligt att se det här och ja bruka den paddeln. Hur så vi tar Björka hur du som mindam först nu kör jag att han också näck men det alltid stämmer så nästan vara. Alltså hur så är det väl alltså kaffe reaktioner så måste du ju egentligen för att finna också några reaktioner. Alltså förstne så var det crazy ja. Alltså hallå Instagram är för det kan man säga.
Men jag har alltid det kom bara så vi. Alltså förr har alltid fyllt öron från utlandet någon. Så nu började jag fylla sin äkne och du kan bäst samarbeta vi omkring som bor i samma ställe som du och hjälpen är den samma och så är det. Jag har inte otroligt en kommentarer och det stort är att det får mest kommentarer att det handlar om att det är sharper alltså att det är överflatiska vi sminka och sånt här det är mega stort det äldsta och det är brukt som en form av att hur passar du på att det själva i en daglig som är otroligt strävande att du har på atmosfären törve. Hur kan du gärna för det själva nice du är ju först och främst mamma. Men jag får inte några reaktioner. Ranek vi sorg och ranek vi bötten i ADHD och bötten i autism och jag följer att det är ett privilegium att kunna ta sig till och till att ta bruk för omkring. Det är som ofta är ensamma och folk känner ganska till diagnoser och så jag följer ett privilegium och en stor höjre att kunna liksom skriva till dig och att det kan göra en liten mån på den måten. Okay. Verkligen gott. Jag hade ställt dig en spurning ut från akadesen här kvart fyra säger ditt faktiskt alla tror jag att det gör det för dig själva. Alltså det är en måte att kanske lära dig bättre själva att känna och tycka stöv. Men kvart har det haft av avskan att dig att han har tid det kom ut ner och börja lägga upp lät dig ur kan man säga. Bokstavligt och mindre bokstavligt. Kaffe gäldigar och nejligar avlängar hur det haft för dig eller kaffe avskan. Hvis vi börjar vi till Kristina. Alltså jo det är vad är det med? Är det något ja så stämmer det. Jag alltid att så börjar vi till nejliga så alltid är det att man har sitt och samskift med folk som man kanske känner att det är en rottnan mycket där allt det där och man orkar ju köra. Jag hade det kan vi ska inte snedigt man samskift med folk om så privat ting. Och så är det ästne känslan av att det är ranek för som inte gör sig känner av sociala medier men sneta som faktiskt har sett till ordentliga känslor på den. Jag vill döma sitta och gråta om pappa mig som inte fick hjälp för rätt hjälp som då är som 3 år gammal. Jag vill mänkan huxa tidigt där jag var till då jag hade huxat hade förnek ganska förnek. Så det är nära känsla räka med här enges luga som luga kommer hälsa på nu skonke liksom ta är det typiskt hvis jag är ju ute i mitten folk knappt också shit onkel sammen nacknan känsliga nacknarna men hinvägen så kommer man luga som rättliga att det är hemma så det fokus att kvad är vit utan hesa här känslorna. Det är så är vi bara så fasader sån här alltså plagiat av omkring utopiskon och tar vi egentligen att leverera så är alltid ta nejliga reaktioner som det är typiskt att man kan ta väl inte angstspråket det tycker vi öll känner det hvis man skriver vi-meshing på Facebook, eller man har sagt också vi omkring føringer der annet landet. Så jeg har alltid bare naturligt, og da man bare vidkjenner at det er opp og nidur, men det gjelder, jeg vet ikke, det er det at man kan opplyse, som det tog sommaren, det er at man opplyser om noe som helt forbannet for folk videre om. Imot til hvordan landet, nesten 230 år siden man lyst til folk vi hadde til dem, så det är pura alltså sjukt att så för folk vita när så är diagnosen om like touchar om eller så där. Ja. För touchar så man ordentligt får ju hållt vi oss om det som man ja. Och så det. Ja. Hur vi tar är det något som så hjälpte det dig kom hur det finns ju bättre shows vi tycker arbete. Ja. Alltså jag har alltid tagit börja jag tar strukturera mig nog vi
var kjølsfyre og aldrig, og som, jeg heter bare ikke godt om sånn. Og så ble jeg åpnet opp om det, og møtte folk som hutta på samme måte som jeg, og fikk eisne skriva med flere som kjente seg etter det. Og så speglene så ble jeg så fått det bedre med sånn, og tårer eisne åpne opp for hvordan jeg faktisk har det, og hvordan det eisne er mega noe opp og nye turer vi, hvordan jeg sørger med sånn i speklene. Så jeg stadigvæk går og ringer de. Ja, helt sikkert. Det ser godt ut. Takk. Det gjør det. Hvordan vi tar, Bjørka? Ja. Som det heter vi, det gjelder Nailia. Alltså, jag vill sagt det är mest jävligt. Tanajli är nog att man är särskilt anonym mer. Alltså, det är vi att om man är i sms eller vad man är. Det är sån snett det. Och det är sån snett att folk vet inte om det. Det vet jag vad förklarat vad hvis jag har hukt ett storage där så såg jag det. Om det är sklavna så såg jag det med sms. Så det är jävla snett det. Alltså, det är så jävla lojt. Så det blir, ja, det kan dyka som Kristina. Det kan vara sånt angstprovokerande på en eller annan måte till att folk kallar kanske det känna mig. Tror jag att jag har hört nek om mig och tas med sig, men man ska bara minnas till att det inte allt. Stadigvæk bara en lødemynd. Ja, att det är syndra av mera. Och så är det vi har aktion. Jag har lärt otroligt nek att vara öppen om mig själv, om mina gränser, och vad jag kan se, eller vad jag inte vill se, och vad jag ser. Ja, det husker jeg akkurat ordentlig vidkommende. Altså, har ditt uttikkere process, kan man säga, uppleva at du tog så som den här storyn om pappadön här du gräter. Alltså, är det några här i dag också, okej, hade Ingrid ordentlig, hade borde inte gjort eller det här är kanske inte husker ordentlig jøknen, den är lite Ja. Ja. Men det är bänge för att bli dömd, då man lät sig ur eller att vad är det. Alltså, man bänge för att ta ett ovis några sarper, så är bänge för onkel för att prika lite mer till det. Tror jag att, ja, det är det bra. Ja. Jag har inte huxa, eller alltså tar vi ett samskifte om att vi sarper och sociala medier, så får jag nu huxa sin om att vi kan det egentligen sarper og jeg synes ikke på meg selv som sarbeidende av sosiale medier. Jeg har jo kraft av min diagnose og finner ikke økt kjølsvire. Noe som har vært, det er ikke noe som helst av det, jeg min baden og tannere går, altså det var det helt jeg eskaleret det fullstendig. Så det hjelpte at jeg fann en fantastisk mann, jeg gifte meg, og jeg ble mamma og alt det. Da blir jeg kjølsvire lykkes med økjast. Men prickren i jag är snö hotla påstånd att det tror ju fjorringar av skolt i någon till tacka vid diagnosen som vi fick. Det är ju självsaligt, man kan alltid bruka kompensera vantande självsvire vid självsaligt. Det är lätt att fejka det. Men det här vi visst att älska sig självan tredalist. Det är något som gör det att ta är det så kallat sarper. Så det vi vill för mig själva. Så jag följer mig faktiskt i sharpen. Jag följer att självsvire har skapat en brinjo för mig. Det vill säga att folk kunde skjuta akkurat lika näck som det vill att det släckte är pröva. Men man reagerar inte. Så att det är baserat tingene på mig själva. Det är inte om andra människor. Det är mig själva utifrån min egna liv. Og heida vere nekker manar at du tog, så er helt sikkert nekker mer sarber. Så jeg halte det handlar nekker om lykka som at oppvia kvart. Så du finnes ikke av at, kan man säga, av tog at vise din sarberhet at bryr vi, men at bli styrka ut i vangsvegna. Ja, jeg halte det, og jeg synes, nu har nevnt influencer flere for det, er vi aldrin, og jeg tror helt ikke på meg det som influencer er nega, og avvirskar, hvis vi skulle si det ordentlig føres, altså vi avvirskar jo alt på en annan, så hvis min, altså, det at jeg lærte meg sin tror, hvis jeg kan avvirska andre folk, så er det jo fantastisk, men det er ikke være høvus enda måle vitt, men glädje så tycker jag folk har av för det som man tar sig om. Det är ordentligt glädligt. Det uppbygger så är det lite till att hålla fram och allt det här. Så jag håller att
Jeg vil enda et årskifte, hvis det er negativt som har akkurat, de vil jeg lette et træt, så er det velkommen til det. Negativt som har akkurat, de også hadde jeg lukket på Inge, bare lukket, hadde meg her ut. Annars så synes jeg kanskje at jeg har story settene. Men i ødelen så vil jeg si store takk for at de kom her i dag, og sette årene ut av tanken og hvor lenge de gjør det underveis, og så hadde vi si at det var ikke noe størst klapp og gå og ferie vi gjør det. Takk. Jeg halte vid mekna i innhætta pinkelutsen av togene, men det neste årskiftet her, for jeg faktisk bare at bjøva det neste velkommen som skulle være vi, og i neste årskiftet vi skulle lukke her en tvær stolar et træt opp her, og så, så får vi da ta et årskiftet om hvordan vi så faktisk kunne røkke altså ikke nærre målstrykene å få et bedre sosial og psykiatrisk rødje. Men jeg vil gjerne bjøre velkommen til Thomas Stora, iverlagene av psykiatriske deplen. Han er ungstans. Kanskje han han kommer inn om alle til løte. Og så er det Edvard Hen, større i Almannaversjonen. Så er det Bjørk Dam, hun er forskvinne i ADHD-fellanen. Og Susanna Reiners Petersen, som er iverlagene i Badna og ungdomspsykiatriene. Og at enda så er det nevnta limer i autismefellene Ann-Katrina. Det er så vel. Velkommen. Kom bare sette på nye her. Symptomatisk at det bare er toa som stiller når det er løsning. Ja, det er det. Ja, ikke? Hvis onker dere vil sitte dere her, så får jeg finne et headset at se. Det er bare her. Så må vi finne en stol leisende. Ja, det er så vel. Fint skal det være. Hva er det jeg ser? Stolen opp. Bjørk er her, fantastisk. Runde Åman. Såles. Vi halte vidt her en stol. Altså, hei. Så leser jeg. Så halte jeg vidt og vi har vært her. Opp. Ja. Ja. Ja, jeg får sette meg her, og så husker jeg at du kanskje kunne ha her ganger til. Det ganger. Så er det gløs her hvis du skulle ha akkurat vatten. Jeg får lukke få med vatten med det i øynene, så headset. Man blir sånn sås. Ja. En stor takk for at tid vil jeg viverska i sånne her åraskift noen som snikva seg om dette her, hvordan vi så kunne røka nærre til målet som vi jo kanskje, eller ikke kanskje, men som vi rødt leva om å skapa bedre omstøv til at de tog ikke bruker det året sårbare at det, men i ødelen for en de følelsene som har mest tørva åkken. Ja. Skål. Yes. Ja, jeg husker jeg lukker helt kjøtt at det lukker at hvis de lukker kunne kanskje prestere det kun, helt kjøtt at det. Da har vi godt nok lukker røynt, men så lukker som, jeg vet ikke om Bjørk kan bygge. Ja, så jeg tog stakk 4, lovlagene vil vi her beint. Og jeg eiter Bjørk Dam, forskerne i ADHD-fellene, og vi er et fella som har vennet til 11 år arbeid. Og vi har ferdig ur 28 limon opp i nesten 300 og på men en 3 år, så det det store fokuset og det at de foreldre og vaksen gjerne vilja få hjelp til sine bøten og vaksen til sin kjøls som gjør det. Veldig godt.
så är det Tomor. Ja, vi er Tomor Stora, og selagt ned i psykiatri, det er det siste 16-18 år eller så. Og har vel en ivlagt ned av psykiatriske deplen her i 16 år, 16 år nesten. Men har vi haft kontakt til første psykiatri, har haft med første arbeid av psykiatriske deplen for 34 år siden, og har så noen år her arbeidet sin råd offentlig, så i 2005 kom at til førjer og har vi leier siden 2006, ja. Ja. Så snart. Hei, jeg heter Susanne Reiners Petren, og er serlagt nå i Baden ungdomspsykiatri. Og har vært i Førjen siden sommeren nå, ikke? Ja. Og har vi siden sommer 20 haft, kan man säga, løslene og det faglige løslene og i Baden ungdomspsykiatrien. Ja. Ja, jeg heter Edvard Hen, og er stjåre i Almannaverket. Det har jeg nå vært i godt og vel 7 år. Har egentlig en helt annen bakgrunn innenfra finans og bank og så videre. Så jeg sitter jo ikke her i egenskap av fagperson, men mer som den leder av den virksomhet som jeg driver. Ja, hei. Jeg er Ann-Kristina Simonsen. Jeg er næstforskvinne i autismefanen. Og Jonrid, hun er forsvarlig. Hun er forskvinne av Jokken, så står jeg her. Deilig du kan gå ved vi. Ja, takk. Og til AHFL er jeg for folk med autisme og tar av hverandre som er ombøye. Ja, akkurat. Men jeg er ødelig for en ordentlig glad for at ødelig vil det være vi, og vi skal her. Og årsøkken til at vi har bjøret til kontereisen er det vi at helseståndene og feløyene samstarver på tvers. Og kanskje inn i middelen vil jeg våge den påstand at man godt kunne samstarve kanskje løsende mer og løsende bredere. Men det kommer vi prøve å se det noen år også. Da vi tar som heter årskiftet, så vil jeg gjerne røyne at lukke som litt av dette her tjætje om hvordan vi røkker mål, løsende hakker opp, løsende hakker støye. Ofte da vi prater om sala, helse og psykiatri, så tar vi alltid om at vi mangler penger. Og ikke tog, det gjør vi reisende. Men jeg kan godt huske meg, hvordan kan vi faktisk utøve litt brøyden, så vi har om strukturer. Jeg har nekt så som strukturer og samfunnet, og så er det det. Men hvis vi nu tager en og en, så er det helt iverskipet, for det største avbjørninger som tidsutgjør at de kan arbeidssøke, så er det bare nu, hvis de skulle nevne helt stort en 2, max 3 ting, som de husker er en særlig stor avbjørning. Jeg vil gjerne bygge vidt her, Edvard. Ja, det kan jeg godt gjøre. Almannaverket, vi er jo satt i verden for å sikre så gode levevilkår og et så selvstendig liv som mulig for alle færøyske borgere. Og til å gjøre det så prøver vi å lage et så finmasket nett som vi kan, slik at vi fanger opp de utfordringene som ligger. Og når det er sagt, du var selv innom det, så er det en rammelov, så det vil si vi kan ikke gjøre mer enn det vi har økonomiske og fysiske rammer til å løse. Jeg synes det var veldig spennende å høre de innslagene som har vært frem til nå, og det støtter også litt opp rundt det vi føler er våre største utfordringer, og jeg har lyst til å nevne 4, bare så det er sagt, så jeg går 1 utover. Det ene er rekrutteringssiden, altså å sikre faglighet på de tilbudene som vi har. Det er en tiltagende vanskelig øvelse for oss å få det til. Så vi har rent faktisk også tilbud i dag som ikke har den fagligheten som det eier å ha. Så har vi en utfordring i å skulle bevege oss fra det som kan du si har vært den ordinære stolsvirksomhet til mer, særlig for denne målgruppen vi nå snakker, personlig utvikling og mentoring. Og det har noe med hele måten å jobbe på som vi må ta inn over oss og endre på. Og også tankesettene rundt de fysiske rammer, hvor vi kanskje i veldig stor grad har
vært innom det som vi kaller for samboiler, som større døgnbemannede institusjoner. Vi tror vi kommer til å rekke lenger og gi en bedre livskvalitet hvis vi, særlig for denne målgruppen, kan i mye større grad tilby egne leiligheter. Så vi liksom fjerner oss litt fra biofellesskap, ganske helt. Ja. Og det siste punktet som en utfordring, det at vi kommer for sent inn. Vi skulle ønske det var mer tidlig innsats og et bedre samarbeid mellom myndigheter. Ja. Bjørk, kan du si om det største avbjørnene som du sørst? Ja, innan ADHD har vi näkra stora avbjørngar, altså til hukborn til ADHD har vært en av de største. Jeg halde han i brøtsen nok som jeg senest tøyna, og til å ordentlig glad for til den virkjenningen av ADHD. For hver ADHD ble sier til som er så voldemorst og Harry Potter, man måtte ikke nevne det. Det måtte ikke tages opp på tunke, så det var øyelig farligt, og det er alltid videre færen. Jeg synes ikke fra, og det ordentlig gledelig. Nå jo selv mamma at en av dronjer som ADHD, og det som vi ikke at det skal være ok at heva det, og det skal være lov til å si det, og det den eneste måten vi klarer at hjelpe honom på. Så det øyelig viktig at ADHD noe som man kan ta tunke, og det som vi vet at det at tullja hjelp bästa hjelp, så det at få det på tunke rettelig tullja, og det her som kipane ikke okkon hever nekvar ved øyla skaiv, eller hun rikker for fall ikke. Så det som vi sutja at det øyla lenga tog til bøtnen av få utgreining, og til imsar, altså til strukturelle feiler og kipane, ser nam og innanfyr selv man kan ta som at namnsrøyngar kunne ikke tega det på tanke, og så får man inn og ser nam, og det videre det her verre. Det er ganske lenge tog. Og det gjør så til at den fløskeholser og badnapsykiatrien nå boilesene blant øyla lenker, ganske oppe i altså han får dobbler mer enn til på et år. Og det som vi talte at det viktigste at bøttene får diagnosetulja. De har rett til å få diagnosetulja. Så tog halda vid at man at diagnosera alt det som i kø for at de kunne få det oppnå som det er bruk for. Takk for det. Tomor, får vi til tog? Ja. Kanskje gjøre det som det er så stort som mulig. Ja, det er nok trobult. Her nekva avbjørngar nættrast. Ja, opplettet ikke det egentlig tid det var jo det hvordan lengt vi kommer, eller så skal hva det hender, hva det viktigste, at det skal hende til nastjørende, og så kan det kalle det utfordringer, men jeg ble også inspireret av opplevelsen som var i annen, det søvelige opplevelsen fra fråskapssetsen til at liksom, ja, altså, det som jeg hadde øyelig områdende, og til at du spør hvor lenge vi kommet, så hadde jeg et eller annet sted vi kommet nok så lengt. Altså, som sagt, jeg har arbeidet i felten, og det første du var, som det første før, som det som var ui gjørelsen, og til hentene i samfunnet, og i mån til for at vi salerlige sjuko. Men her ved natter, så er det lykkevel kommet så øyelig stort, og på tammet hvis du også om det inklusjonsmessig, at få inkludere folk i samfunnet, ja. Som det er kanskje ikke kommet langere enn her som de nevnte igjen, der man kallte de kriminelle bursjord, til at det var, som man sier, lirande for de kriminelle, det var kallet samme sex som de psykisk sjuke. Vi bruker stadigvæk det her begrepet, de psykisk sjuke, til folk vi saler sjuke, som om det var en homogen gruppe et eller annet sted. Og det egentlig det meningsløst. Du tar som et øyelig størst felt og spektrum som er totalt imiske tørver, men du kører alle samme pott et eller annet sted. Jeg blir sier som på natteren bare vil si, det er tve slå sjukker, det er ligamsjukker og psykiske sjukker. Så alle er ligamsjukker, altså jeg vil si at det er ikke så, det er ligamsjukker, det er så, og det er ligamsjukker har bruk for det, og alle ligamsjukker må ha kemoterapi, eller et eller annet. Nei, ikke strålsbetennelse. Men vi tåser så, det tåser om psykiske sjukker, altså. Så kan det vel alltid en pott, og alle har samme tørv, eller så, som man tåser. Og det alltid det er ringt som identifiserer seg ved det, hvis man har tatt tørven. Man vil ikke ordentlig inkludere i samfunnet helt, men tror man det
man har til hei sykesjuke som en ja, heterogen gruppe, altså, som vi tross som er en homogen gruppe. Og det hadde vi ikke hatt pæt vi. Det var kjeldesnevnte. Året har utrolig større makt. Og vi blir vi halda folkene ui i her gruppene. Du har ikke gruppene. Du er syksjuk. Og det sier ikke. Det kan være alt mulig for det her, at det eller en svære skizofreni som du ikke kan stille, en svære depresjon, eller lysten til å enge stedet sørst en eidkopp eller et eller annet. Altså, det er en så heterogen gruppe at vi må nesten holde pæta et eller annet sted til som det. Hvis vi står som inklusjon, altså, så det løy, som de nevnte det søvelige, så har vi jo gjort her før, vi samler, vi internerer, og vi samler faktisk sammen i såkalte statshospitalene. Og så var det her jeg vet ikke hva det var, men det var det her, og så fikk de alt som det var det her. Så fann man det man skulle deinstitutionalisere et eller annet sted. Så går det da sånn til det. Nå skulle det ut i samfunnet, det skulle integreres i samfunnet. Så nu lukker man nye på statshospitalene, ikke bare for med alle steder. Så går man faktisk ut i samfunnet, det skulle inkluderes. Men det var det egentlig ikke. Så begynner man her ute at gjøre sånne små statshospitaler. Hva det ser man at inn i andre ting. Vi tar det største statshospitalet, vi har først 100 sengker sønnsjaplasser. Nu har det 20, det har kostet tingene ut. Men så har vi stegen for så interneret. Så hvis vi stegen for bare gjør det her ute, bare tog alt, fountain har seg ut her, stående er ut her, gløym vi ei, og alle tingene som er ut her, så har vi alt, så har det nytt statshospital, uten at vi gjør noe som helst annet enn bare flytte adressen her. Så vi har egentlig ikke inkluderet, vi har korsjunter, og så har vi ekskluderet det ut i enklaven, ut i samfunnet. Og her hadde jeg en av de store utfordringene. Vi var nødt til å huske noen hæsen ting om at og prøve nye brott og noen hæsen ting. Hvis vi ville ha at folk skulle inkluderes i samfunnet. Interessant. Sånn det langere enn jeg husker, men hadde godt å få sett året, men det er akkurat det samme som tar vidt og hitje i vi er noen politikere som sitter i rummen. Det har jeg ofte den ved at vi skulle jaunstille salalige og ligamlige øke. Og det er reisen jeg som man kan stå seg i, vi kan miste det faktisk. Men det er jo kanskje noe jeg sier at man så kanskje ikke helt vet hva det er man tåser om. Er det så det skal skiljes? Altså man husker om det som at det er et ting som er det samme, eller så sant? Ja, vi tåser om det som var den homogene gruppen. Men altså, det betyr at vi skulle snakke om det ligamsjuk. Og det er syksjuk ligamsjuk, det er bare tresla. Ann-Kristina, hvis du skal reise en røyne, gjør det stort. Det er den erbjørngrunn, det største erbjørngrunn som tidsutskjøver. Ja, vi er nok så samt. Det første som vi tar seg om, det var størrelsvakkermangelen. Det er en ræv større erbjørn som vi sørger til at flere akkurat limon har det problemet at til dømes som man får gjort det til på, men så får man det ikke lukke til den størrelsvak, eller den faglighet, en særstående som mangler det nåstrengar, eller altså det er nek manglande størrelsvak som er ettergengende i alle underjøkene, som er et gigastørst problem, og som må løses av reelle nekvånivåen, og så er det bøyliste vi tar nevnt, eller at nevne. Og det er bare til at bøylisten er så store, og at en person er det som kan skal ha autisme, kan bøye 3 år inntil det blir Ukraina, og så skulle det etter en bøyliste der, til å få vedløying. Altså vi tar anker som har nevnt at jeg har bøye 3 år, og så får det vite at så skulle det bøye nødt manner til den første fonten etter det, og så, altså det blir så reelle lengt bøyetøy, og det kan, altså, til å si nemlig ikke bare til å ta penger, jeg har alltid ikke det her bare snur seg om jotta, men det snur seg øyne om at han tar en stans som skulle lofta er det kommer ut til diagnoser skulle styrkjas. Altså at man filtrerer nek mer, at det er nek tulja, altså for at man kan gruppe inn, og man kan søtja hva man kan gjøre her og nå, og det ikke skal bøye 3-4 er man kommer her til, og kan skal bli bøyles nesten til minne hvis man får lofta sin til fyr. Og så at jeg vil nevne at vi talte det som at tjenester som er allnøyver for akkurat limer, som i dag vi skal henge leser i luft til at ånden vil øye bølten. Og det kommer jo også når vi der så går
bort, og det er bare land og kommuner, og det er fløyrere og alt nivå personen, at det er sommerstøver som er loftet vel, og det er reelle hent, men det er også støver som ønsken øyer velten. Og for åka limer det særlig hvis det er skoleatran, som er en øyelig kompleks støva ofta for personen, så er det en pastor ofta av rånkrastane, og en pastor rånkrastane, og en pastor rånkrastane. Så det er som ønske som øye tar bøltene, og tar bøltene må lukka som placerast ordentligt. Det er tingene vi tog seg som det største jeg bjørnene. Ja, takk for det. Så er det Susanna. Ja. Altså, den tydligaste och en av de allra största avbjörningarna som jag kommer nu på ungdomspsykiatrin, det är bojlist. Och det är bäge till att som fagfolk att klara standardmodell till att vi ju vita att tandskjote insatsen är den bästa mot prognoserna just button. Men ösen det är att vi det då testarversion vi det då och vi mäknar faktiskt det vi mäknar. Och vi mäknar faktiskt inte skjuta igen det här skott vi då yngsta. Så det är en stor avbjörning bäge mot till det som vi skulle signalera utåt till, men ösen det som vi det nöt till att ta och nå inne tjockorna. Ja. Hvis man skal lytte til og lytte syns opp, så egentlig får jeg si det samme som vi alltid sier. Og det er det at hvis man de skal ta utgangspunkt i sånn her som Tormod snakker om etter diagnosebegrep, ja, så kan man godt kanskje vente til å lytte syns og høtte og si ja, men flere av sånne her bøttene noen borde kanske slett ikke komme her til, her som man tar seg om diagnosebegrepet. Og hvis man også inklusjonsbegrepet inuti her, så åtte velferdssamfunnet å være, eller en pastor av velferdssamfunnet øyer jo å være til at, ja, men vi må stole og hjelpe her som det gjør mening. Och det stora perspektivet nu är det ju samhällsekonomiskt en god investering att göra. Så stolar fler uppbyggningar nomsföring och lömmes eller är det så den här ting? Det är faktiskt inte ordentligt här. Det är mer emot till kvart uppbyggningen ska innehålla frånskapsrätten. Men det som jag också säger allra först och främst om det är tantulje insatsen. Att han rastundes och han är ut han mån som det hörver av. Att det inte är en stigmatisering eller en förlitterkläring till en familj till att vi där faktiskt hörver hjälp kvättat någon ena för skulle vara. Ja. Och det kan gott vara att det bara är i ett begränsat tårskoj. Och så kör det. Att det här inte ska vara en föring i att få hjälpen, söka hjälpen. Och så är det näka hjälpar till på så. Till alltså ett lagottar till på ett laga hund vi ska kalla det. Till att affär in och hjälpa stola och tog må jag säga att det är skillnad egentligen om att se när man inte sitter samman vi och det. Du kunde faktiskt vara super intressant att höra torrare drömmar och inskjur om katt det är så tjej och en snurrörsning och lösningar. Och det är kanske att han en av dem jag så elefanten som egentligen stannar på den här det är det som att vi tar som samstar alla där runt om så är det en central part av det. Ja, det är vi nästan. Ja, det är bara vad ska man säga en början på att samla och kunna samman här vi kunde sätta hål och lägga. Så jag hoppas inte att det håller av fram vid kärsen och sådana. Jag huxar nu har det varit inne och kvar för inskyddet eller kvar för utörsliga lösningar kunde vara som kunde gagna tikara limon och tejfälsen som tid vara ja.
men det så eisen några ting som tid sucha som också ordentligt jävligt utveckling som tid var lagt till mest så vi tycker arbete som man kunde styrka mera det kunde vara ja att det är det goda hur det är samhällsstrukturellt eller iviskiva politiskt som tycker kan huxa det som tid hade ordentligt gott och det ska vi bara hålla av fram vi går börjar vi till Ann-Katrin. Ja, alltså det händer alldeles innanför och öde. Det senaste 2015 åren och vi talade sälja att psykiatrin och allmänvård är lite upp på ett helt annat stöd än det var i Montlockar Malbök. Det är näck flera till på och till allmänvård nu kan man nämna autismrådgivningen som är hemma till familjen hon det är helt nytt då. Ja, eller helt nytt det är samarbete gå tillgång när det är 5 år nu. Ja. Men det blir en styrst som nej, det existerar inte Aren. Att man för som familj för radion och i hemmen någon från autismrådgivning och det är inte bara stånarna runt om barnen som får rådgivning men familjen själv. Så det är och tanka tillgången är realane eller ting som är lite och kan lägga fram. Men här är det ösnä att vi tar uppleva nu och nu tar korslunge att nu är det alltså till alla personstänkt och till en avbjudning och att ofta följs det som att det är 2 skritt fram och 1 skritt efter alla då när till att den går tillgången hon ryckar öliga väl ta hon ryckar men så må att göra när vi och lite fälla och det ryckar öliga till att jag en går kanske melda pass eller inte vid till att hinna gå att jämställa oj till jag vet inte känna det men det är 4 gånger en niver och att lära jag någon för att det och ta onkel alltså inte ger sin past så det som kan få det vi så typ blir det ösnen personstänkt och det är så avgörande men här är så en god modell arbete från som nu är rätt med den där näsvärna för det gångt så jag kanske det lägga och börja till tonet vart det något som jag nu nämner Ann-Katrin den går till tillgången är det något som du är hudlat att ta fram som du håller sälja lite. Ja, alltså jag syns bara de senaste åren så syns jag stämningen mellan myndighetsområdena både landets myndigheter och också land kommune har blivit mer positive till samarbete. Vi har det innenfor Tangoa tillgången som var nevnt her. Vi har det innenfor bo og altså og behandlingsstedene våre, tilbudene våre som sånne midlertidige 3-årige tilbud hvor vi sammen med psykiatrien kanskje særlig og også med spesialundervisning jobber og disse tiltakene og vi trenger de også på flere områder. Det en veldig positiv utvikling synes jeg. Og så det en del initiativ i dag med innenfor boligsiden, så vi begynner hvis man ser at det kanskje lys i tunnelen, for vi har en forferdelig lang venteliste på bosteder. Vi har en liste på 175 ved utgangen av august på folk som visitert til bosted, som bor hjemme eller på annen måte utenfor vår regi. Så det at det god bevegelse i det, det veldig positivt. Og så det tatt noen initiativ til å se på rekrutteringssiden litt bredere enn bare utdannelseskapasiteten, fordi at det så mange andre fasetter i dette. Det har noe med samarbeidet mellom kommunene, det har noe med at vi kommer tidligere inn, slik at vi egentlig får færre mennesker inn i apparatet, og ikke flere. Det har noe med bruken av teknologi å gjøre, som vi vet kan hjelpe oss. Og det har noe med hvorledes vi tilrettelegger den fysiske infrastrukturen vår, hvor vi kan jobbe, vet vi, smartere og med bedre faglighet, kanskje med færre hender. Så det en del positive signaler, synes vi akkurat nå. Nu ser jag att ställa de suispåring nu vidare vet ju att budgeten till att få bostad för tikon ekvivalent. Tar man hickar efter hur den budgetlisten så faktiskt ser ut och man så hickar efter det öde som vi tar så om hvis vi så som det som att samla öde så det när om like 40% här det folk vi sala leon diagnosen som bojar men lika väl så man hickar efter kvar det som vi byggt så det kanske det som fyller
relativt lite i myndene. Hvordan, altså, så som stigmatisering og så, det så, hva ligger noe som avbjørelsen i motlakket til? Ja, altså, du har et poeng i at vi innenfor psykiatrien så har vi et etterslep. Altså de første tjenestene innenfor psykiatrien, de tok sin form i Allmannverket i 2004. Da har vi holdt på med Menningartarn og Fjølbrekk siden midten av 70-årene, her i det som var Almannastovan og så videre opp igjennom. Så vi, i Allmannverket-regi så er det en forholdsvis ny gren å skulle behandle, og vi har et stort etterslep. Men i dag så er det flere initiativ som på boligsiden, når du nevner det, som er rettet kanskje særlig mot denne gruppen, som på mange måter jo kognitivt er velfungerende, men de har andre utfordringer å slite med. Og der tror jeg mange av de løsningene vi nå ser på kan være godt egnet til den målgruppen. Ja. Bjørk, har du hod til at nevne noe ting? Ja, altså til åkken det altså det åren og 18 og diagnose, kan man si, til åkken, og det som fyller ordentlig nek på nu til åkken som fela, som de, man skal slik limer til åkken, men til alt de som halta at her på den her var til hadde, og fengt i ångsvekkene og just ned flaskeholsen. Og så det ångsvekkene til vi må teka, altså, og teka hånd om på en av veien. Her jeg ordentlig sikker, altså, jeg halte her man skal føre inn, og det her man kan gjøre største mobbein til nå. Og det må så være til at de som sitter her og avhørende myndelager settes ned, og hvordan kunne vi så hjelpe dem med det som psykiatrien så sier jeg, vi kan ikke bare utgreine det, og så får det ut til åndsjø, så det prøver samtidig. Og her nok sånn nekv ånder som kunne teka etter, og det bare nå har vi så allmanne verst, og det ordentlig godt. Jeg finner en heimaradjøving til at jeg har det eisene her vi ansett, det eisene fantastisk. Og man har finnet å salar hjelp til de som 15 og eldre, det kan hjelpe, og det nekv som utbygger seg til dat, og vi som fela gjør eisene en stor anpars, vi da finner nekv limer til å vite hva selvhjelperbølker og foreldrebølker. Og hvis man får ordentlig inn og gjør nekv ordentlig kjøtt, så kunne man sett inn her. Og til vis vi vil det. Og så kan man få arbeide med det store, tunga systemet. Det tror jeg man skal huske til i tveim. Og det som heter kjøtt, syftes heier og få listene nye, og så tenker det tunga, så arbeider sånn vi tog i samstånds. Det er det viktigste innenfor det rødt. Jeg må lukke si at det her er jo faktisk stående jeg har funnet til psykiatrinettverk, i hvert fall. Men man kan jo utenfor huske om at det er sikkert det er noe som vi flere av kunne ha prate om morgen og eisne arbeider vi i løtene. Så det håper vi at vi kan få mer samstart på den. Så Luka kan si etter tre at det er hans største ressurser til man også har en bøten og til foreldrene. Her halter vi at ofte at foreldre har vært ganske langt ui en av sånne skipen her som bøtene har avbjørnger, så har de oppbyggt ganske ringa relasjoner til skipene her. Og her halter vi det eisne at vi som fele utrolig sterkt, vi sitter så med søye som foreldrene. Så då är alltid att man politiskt är för in och räfästa felene att vi kunna göra ett verkligt gott arbete och vi kunna vara vidla lite för äldrene och det är host alltid de som här till att hjälpa bötten. Så det är en ordentlig stor ett åtag man kan göra rättliga kött som gör stora mål. Och det är alltid till öll samt och att det är faktiskt så det är bött så är det för äldre som man ska finna styrka. Så man bara hoppas att landsstyret sitter og forhandler future at de gænger omsøkning til mægt og møte som ikke at Lima-følgen til at de få en opphats, en stol. Og så er det at du har det for deg, ikke minst. Tomor, er det nogle ting som du husker hette her at vi det ordentlig gå av lei, hette her skulle vi dyrke mer? Ja, altså det er aldrig generelt, at det er hendt nogle positive ting, og det du tås om at her, at bøyelister er et problem. Parstvis er det positivt,
Det betyder at det er en awareness ut i samfunnet om disse trobeleggene som gjør at folk får avvist til kanninger, behandlinger, tullige. Altså, hvis du som autisme, jamen, det er fantastisk at det er en ikke bøtt som er gjort det i dag. Tror vi har eisen en vaksen som omgående blir avvist før, som nu er avvist, og har haft trobeleggere alt sitt liv. Så på tammaten, og even at det er hadde jeg syntes interessant, det er at bøylister har det forholdsvis simpelt problem. Altså, jeg vil at løsningen er simpel. Det er bare at det skulle gå penger til, så setter man det flere folk, utbyggende flere folk, det gjør utgreininger, og så må man løse det. Altså, men så er Albjørnsen vel vidgjøren. Ja, men vidgjøren eisende, du kan sette flere folk til vidgjøren. Altså, det er simpelt på tammaten, at det skulle bare gjøre sånne penger til det. Så er det her problemet løst. Og det er forholdsvis små penger til det dreier seg om. Hvis du husker om det milliarder som politikerne sitter og arbeider vi, så er det her små penger. Altså, hvis du skal løse at det er autisme og at det er det godt. Det er så mye lyttler opp at det nesten ikke er så snakk om. Altså, det er peanuts. Ja, jeg sa noe det er så simpelt å løse det. Hitt vi at gjøre inklusjon i samfunnet, og som er den sosiologiske tingene det er, og mentalt, at det er jo noen større ting som så, som du ikke kan bare kjøpe det fra. Det er noe som man arbeider vi, og det er noe vi arbeider ved hukkbordet, og ja, skoling på tammaten, og det er ikke noe som man kan bruke, men det er vi på i listan. Altså, det er bare her til politikerne vil ha der. Altså, ja, men det er besluttet for ikke å gjøre pengene, det vet det er her, og besluttet for ikke å gjøre pengene, det er løse problemet. Altså, det kan løses, og på no time. Du spør hva Leo hver vidgjøtsikten ble være. Ja. Nei, altså, dømes hvis man husker nu, hvis du husker rævfestinger, halsmålere sier at jeg henter politiske rævfestinger av psykiatrien i samband med Tvutjerlåna. Her er 8,2 millioner som ministeren vil si det skal brukes til salerførselig skjestående. Vi vet at hun koster 3,5 millioner hvis hun skal settes til verst, det har vi råknet ut flere for. Men 3,2 millioner er det til og til å styrke baden og ungdomspsykiatrien. Og så blant ministeren på at det skal settes en lærling i køtsen og næsene, og at det skulle settes lakningsgrunnæmker. Anskje at det må koste mer enn det er 3,2 millioner til det. Så det er rævfestingen av psykiatrien, vidtjørpsykiatrien til neste år. Og det er jo, altså, 3,2 millioner er at det er ikke penger. Men vi vet jo reisende, hvis man hikker etter de tølene som vi reisende har, så nå har vi etter jeg vil få tøl, men hvis vi sørger bare og vi gjør den, at det koster danske samfunnet om det er 30 milliarder, og det er bare det som man kan råkne ut etter hvert vi sørger jeg vil høre tøl for det. I skal avlenge av tog. Bjørk, du har en vimersning. Ja, det tar om foreldre, så er det som vi sørger øyne nek, det hvor det som får utgreining, hvor det som får jobb, hvor det som får gagne av åkere velferdssamfunnet, så det typisk de bøttene vi tar med ressursstyrk foreldre. Det er de som vet hvordan man kan bare komme ut av serien og hvordan man så kan komme og listan til psykiatrien. Det er foreldrene det som skulle være at han fakkelbæreren, det er ikke automatisk skipan som gjør det. Det er utrolig trobult til det gjør at det bærer det beste til bøttene som får vi gjør det. Etla himparsten, de som har vært øyla landsystemet, som er kommet så lengt ut at de omsvekkene er for en tjøkken bøttene og det som er verre. Og så det er øyla året vurst fire de bøttene. Det er en brei mye som unga jobb for. Og i det er det da listen blir så lenge, så kjenner vi flere som får ganske nye å få private utgreining, og vi tar om at det kommer badnapsykiater, for vi vet at det er en vaksen psykiater som utgreiner, så det er et øyelig årett for samfunnet. Vi vil skapa, ja, det er for privat, og så er det bare det her vi vil hava. Det er utrolig farligt. Du har en vimaskin. Jeg prøver samt vi på havn, Tørvar og Bjørk, men det som jeg vil bare si at det handler ikke, altså jo, det handler ikke om penger, og det handler om hjortan, og det handler om ræfesting, men ikke okkar limon er det så til at du er stutgrønner, og du så skal ut få et tilbud, så er det ikke namnstrøngere. Og det namnstrøngerne som skulle heva badne
eller och vara vi i batten så dagligt det och så skulle jag ha sett på i omlattingarna alla vi jöknan vi har inte starsfolk och det är inte bara jotta det är ett reellt komplext problem som alltså som vi då smog som det är arbetsomstøver det är högre lön och det är bättre normeringar det är alltså det är att skapa trivna i öknen att ta med att arbeta som är minst lika stor avgörning som man gjort. Så såna och hur det som du också man ska tyska mer. Ja, det förnuft att vi har sagt det och kan bara skriva under på att är samt ur redan att du som vi har sagt. Hvis jag ska lyckas se jag syns om det här som du inleder vi att vi kunde göra när vi mission om till jag kan hålla vid egentligen händer av positiva tingarna. Så alltid det vi har också för vi gjort i meddelanden sagt att vi faktiskt vi håller faktiskt och pura ibvist om att ta till på nu förståndarna som arbetar vi också för barnen och familjen. Gera helt 100% den insatsen till mäkna. Det är bara attor jottan och särskilt och sin faglighet är super så samtidigt här att på en eller annan måte så det är som om att fagligheten är något som kommer sekundärt. Och vi har inte öra vara det. Alltså det är komplexa problematiker vi barnen och familjen som har törv och äga. Och nettopp tog jag att det är inte nödvändigtvis bara psykiatri. Och tog blir på en av komplext och det kräver faktiskt att vi har det fagligheterna som krävs till att lyfta det och som faktiskt krävs till att man kan få ett gott sektoriellt och fagligt samstarv. Det kräver det att ta implicera av parterna som är vi har faglighet och syn och öke som svärar till fagligheterna här är det som vi skulle samstarva vi. Hvis det är en diskrepans här och ja, men så fär man inte det går att för fagliga samstarv. Så fagligheten är öliga tydningar Michel vi som samfällag få virusmätt. Jag är ordentligt kjedd av det nöjsta ända det årsskiftet nu, men jag håller virkelig att vi har finnet nekk godt å bore, hos tid ikke ødelig å ta seg ens lunsje, men og vi kunne se at det halte av frem nekva timer, så at det er måneder, og det halte jeg vi skulle. Vi skulle bestemt ikke stekke her. Men jeg husker bare lykke helt stort at oppsummere et eller annet som tager sammen om. Det som jeg hørte ikke si, altså helt grunnleggende ødelig samt om til at vi må styrke som nummer 1 den faglige instansen så tulliga som möjligt. Och alltså vi söker det ju vi då aldrig lärt vad vi vill säga en sjukasyster agera skolakne men vi kan gott lära pura ofaglärt inte då det är sån tonali kanske folkhögskolenämningar som det äldre anser efter och gutle och i badnagörn och så framvis utan vid ska inte ha en tanke. Men det gör vi så nu och nu har de sett året da. Och jag vill bara säga stora tack för att vi vill viverska i hessen årsskiften och halte äntligen av fram vid att diskutera hessa ämne. Tack för det. Sen tack. Yes. Den nästa som är skråndet, det är faktiskt den näst sista punkten och det är faktiskt vi är simpelthen vi är vid veis ende för häson pastor av tillsärsen om man lutla löte så för dansefröj att bjöa upp till dans här ute och I halde att allt som är hos skulle sjå en lotaka det vill jag dig ekvilia fegen folk är vi strömmingen för att slötja nu intill att Orsen Salahelse vi slön vid hanta. Och där var hon om nej en håntumma. Och så är det lugga helt kött så vill jag lugga säga att ikväll klockan 19 så visar vi en
en svenskan spelefilm som heter Psykos i Stockholm där vi först var i förrjun. Så ja,
Yes, så vi kommet til... de klar? Okay. Nu vi kommet til siste punkt av skronne, og jeg vet at her som folk som og vi inn ordentlig godt. Folk vi har sted. Det er siste punkt som av skronne. Men det muligvis det som mest spennende. Og i år så har vi det mest fornemme folkene i behøver her i Färjön at handle den viruslønnen til Nutja ungdomstøyme og i Sinnesbæde ung. Så det er og med det er ganske cool, det må man säga. Så bjør dem velkommen, Sinnesbæde ung. Är vi live? Right, ska bara komma bara igång. Super. Ja, vi i Sinnesbæde ung för nu att handla årsens salarhälsoviruslön. Endamålet vi salarhälsoviruslönen att hyra en eller flere som har gjort akkurat avtak, tiltak eller anna som var særlig hot hever vars på jås av salarhälsa og gjort et arbeid for å bøte eller arbeid av salarhälsofrämjande. Ja, Anna, hvis du... Ja, skal jeg fra avtugga det? De klar? Skal vi ligge? Årsens salarhälsoviruslön 2021 för till Katrin Johansson-Ness. Okej, sjukt. Okej. Jag var schon tog. Ja. Ja, okej, ett litet bra. Katrin Johansson-Ness har vi sin lystaliga arbeid i vars på jås av livet ved sinnesliga sjuko vi særlig dentia taimon i standa nær, til avrande. Katrin Varsberg vi novellefilmen sin arbeid jås et øvne som framvis tenkt at sårar tøgn og tabu. Vi filmen tjasser vi at nyebråda tøgna og skapa tilvisko om ter kjensler og kunne være knyttar at leiklod noen som avrande at en menneske, en har tatt at seg. Leiklodren til tog i stendig tra vil ofta lyster som tja-leikloder i frasøgnen om livet ved sinneslige sjuko og årek, men i hessen filmsversjonen drev Katrin myndatålen motvis til avrande som i støvun kan kjenne seg begge mått og roalisa. I filmsversjonen drev Katrin til avrande en rødt og rymt at vera ut heim kjenslen og kunne vera ta en eskaver lojer av olvarslige sinneslige sjuko. Katrin drev til avrande løyvi at kjenne til kjensler og kunne vise seg ensamme, vreie og sorg. Samstundet som hun lyser avhaldande og tredje lesen kærlega, glede og vond. Katrin Johansson-Ness har vi filmsversjonen arbeid lade opp en av dyr som i mange er eneste steg av glopp. Hun har vi nøgrunn at de førende førerske filmsversjonen vil vi at skapa en naturlig mynd av hvordan det kan kjennes over avrande. Vi innskjer vi hese virsten at herre Katrine, dyrve og henne avgrytene og eldtoa at ta opp evne og ha størst samfunnsgift vire og tøytning. Så är snart. Ska jag säga något? Tusen tack för det. Jag skulle höra som Anna. Så det stannar bara så. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är här äldre. Okej, jag har alltid den. Det på nekva måter øyelig rørende til at jeg vet at var vi til stående sinnesbæta. Sjående vi tog for eia at jeg bøter virskiftene her hjemme i Färjön og til at jeg så i det som etter henne fagesa virkjenningene og på at jeg eisne selv har vi til at gjørst også til i øtsen det alltid är ja det är öliga glad för det. Tusen tack för vi känner nu och nu är en av virslön som given grund av filmen och den filmen är för till utan om det är för nek go folk så tusen tack till dig Esne och fantastiska likare och fantastiskt håll. Tack för det.
Yes, hetta her var det sista punktet av skronne og helsesinne. Det var tansalalstein. Det var det gick verkligen kött. Jag vill bara tacka för att tid kom i det och eisen tikon som har fyllt vi hemma. Och att ända så vill jag bjuda tikon att vara hjärtligt välkomna i Perlene klockan 19. Här vill vi visa en svenska film som snurrar som akkurat heter här vi är vara ärvärande och leva vi en mamma vi ekvisliga salarsjuko. Den heter Psykos i Stockholm. Och likestjåren Maria Beck, hon har ju också en introduktion som vi får som hon får att ge våkon ta filmen bygger. Det är Ochavis och vi hoppas att tid har fått att njóta den här filmen som första ferie så inte för så men en annan för stora tack för att tid har fått att ha till allt den där dagen ser vi och vi så just att det nästa år.